Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. God morgon på er, varmt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon fredag. Vi har klivit in i den nionde månaden på året. Det är alltså september, Fabbe. Ja. Mm. Det hade du. Det var genast mycket mörkare i morse. Ja. Kanske var jag som vaknade lite tidigare än vanligt, men... Ja, när var du uppe? För du var här väldigt tidigt. Jag var först här. Ja. Dörren var låst. Oj. Jag har inte fått några nycklar. Nej, det har du inte. Det förtroendet har du inte fått. Det är lite praktikant vibbar på att stå utanför och vänta. Julia har två nycklar. Ja, hade du fått någon? Ja, synd. Stämningen är som ni märker på topp här. Det är lapp på luckan, fullsatt in i studion. Jesper Hoffman heter jag, Fabian Ahlstrand, Julia Ekholm och Robin Berglund. Vi har en otrolig fredag framför oss. Det är ju nämligen som så att vi ska på speed dating. Ja. Med, inte alla, men nästan alla allsvenska sportchefer och beslutsfattare. Malmö FFs Daniel Andersson har tackat nej. Och sen tror jag faktiskt att Varbergs Thomas Aske Brand har tackat nej också. Lite känsla med Varberg att de har lagt ner. Jag har slutat. Lite så är det. Jag såg upp mig. De dyker inte upp här idag. Det fattar vi på något sätt. De tar nya tag nästa år i Superettan. Men det här ska bli kul. Mm. Och jag är någonstans glad att det är jag som håller i det här. Ja. Och att det inte är födelsedagsbarnet David Fjäll. För det är nämligen den 1 september. Så vi börjar väl med att säga grattis till dig David. Om du sitter på din födelsedag och tittar på oss. Mm. Tror inte det, men han kommer väl lyssna på oss i efterhand. Via podcast då. Men David har ju en tendens att bli långrandig. Han har ju väldigt mycket intressant att säga. Och idag ska det gå undan. Mm. Idag ska vi bara mata ut frågorna. Och så ska vi se om vi kan avslöja någonting från våra sportchefer. Hur mycket fyller David? 60. Ja, det var ju någon som... Jag såg någon kommentar där på YouTube och sa att vi är lite för unga i den här studion ibland. Och det såg jag också. Det ser jag som en komplimang. Ja. Men då svarade Fotbollsmorgons redaktion att på måndag är David tillbaka och han är 60 plus. men så gammal är han inte. Nej. Utan han närmar sig 50 tror jag. Mm. Ja. Så yngre än man tror då? Ja. Du tror att han är äldre alltså? Nej, jag tycker han känns ungdomlig och väldigt pigga ju. Det är. Men David kan man ju gå på en lång dejt med. Kanske till och med en weekend. Speed date är inte hans forum. Vi är ju olika som personer. Ja, verkligen. Jag vet inte, är ni bra på speed date, tror ni? Nej. På raka. Eller... Gör ett snabbt intryck. Ja, jag vet inte faktiskt. Jo, men det är väl lite skönt om det går snabbt. För då har man inget commitment att stanna kvar om det är jäkligt tråkigt. Just om det är stelt, ja. Så. Och då sen kan man plocka upp den om den är trevlig sen. Bra. Snabbt breddat nummer till Degerfors sportchef och sen pinna vidare. Ja. Du måste ju faktiskt vidare här. Ja. Det var väl Göteborgs framgångsrecept ju. Ja, de hade speedat ingen våras, men det fick nej, de inte. Nej, i sommar. Var det så? Ja men så skulle de skulle säga någonting, någon kritik och något bra till varje lag. Ja. Precis. Jag vet inte, skapar det mer irritation än bra kanske? Jag tycker inte det låter jättebra. Nej, jag hade nog inte. Nej. Men då började du vinna matcher efter det. Nej, det tog men ett tag. Men det är ju lång, det är ju en process. Alltså, det blir ju en... Speed date-process. Kom in effekt. Du är lite väl optimistisk. Nej, men jag tror på speed datingen. Ja. I Göteborgs fall. Den 1 september är ju tydligen en speciell dag. Det har hänt väldigt mycket just det här datumet. Andra världskriget inleds den 1 september 1939 när tyska trupper 04:40 går över gränsen till Polen. Ungefär när du klev upp i morse då. Mm. Ja, precis. Ja, inget att svara eller men du ville minnas det genom att ställa klockan då. Mm. Ja, usch. Vi 1949 så grundades Adidas. Oj. Oh. Ja. En fråga. Vissa säger ju Adidas. Ja. Man säger det. Väl Adidas. Ja, här. Men Adidas var det väl i början. Ja. Det var väl det i folkmun. Ja, precis. Det är ju för Nike är väl rätt. Och där har jag vänt i vuxen ålder. Jag sa Nike hela livet. Men... Ja, visst är det Nike man ska säga va? Alltså jag säger inte emot om man säger Nike. Nej. Nike är det väl det heter. Och sen har man Adidas, men dit har jag ju inte kommit. Nej. Det är tyska. Det är ett större steg. Ja, det känns som commitment. När blev du Puma då? Nej, det vet jag inte. Ja, men det var bråkiga alltså. Ja, brorsan drog sig ur där. Och... Man lyssnar ju på When We Were Kings, men allt fastnar ju inte. Nej, det är det som går. Jag tror det var tidigare. Nej. Ja, de började bråka och då drog han och skapade röda puma. De var ihop. Gjorde det ihop. Mm. Ja.
Jag har ju blivit lite av en Adidas-gubbe på äldre dagar. Jag gillar verkligen Adidas. Mm, jag är ju tvärtom. Ja, det är så. Med Nike. Oj då. Mm. Är det kläder också eller bara skor? Ja, mer skor men kläder. Jag har ju ett par Stan Smith här nu som har blivit ruskigt. Förälskad. Funkar alltid. Funkar alltid. Ja, men det är ju en snygg casual-sko. Ja. Och det är ganska bra studs i steget också. Ja. Det är viktigt för mig. Men det jag går snabbt. Och cykla hit. Ja, precis. Ja. Då hade jag dem faktiskt. Ja. Extra bra. Skjuts i pedalerna i den. Ja, vad är det annat för grejer? Helena av Sandberg fyller år idag. Mm. Har ni koll på henne? Ja. Mm. Heja Björn. Och hon är alltså med i... Vad är hon med i? Hon är skådespelare i alla fall. Mm. Ja, verkligen. Ja. Men Heja Björn minns jag när jag var liten. Ja, okej. Okay. Mm. Hakan Sükür fyller år idag också. Ja. Honom har du koll på? Du har aldrig sett honom spela, men... Nej. Han är fortfarande... Borta från Turkiet. Ja, det tror jag. Han är i USA och kör taxi, va? Ja, något sånt. Och sen då, 1986, så Nintendo 8-biters släpptes den här dagen. Så det är en otrolig dag. Ja, hade ni Nintendo 8-biters? Ja, den här spektakulära knappar. Kontrollen som man fick skavsår av. Ja. För att den var så vass i kanterna. Men jag spelade på för fullt som liten. Bra, fin dag. Första september. Men framförallt då, grattis till David. Innan då vi ringer upp alla våra sportchefer så... kan vi väl konstatera och gratulera då, Häcken, BK-Häcken, som tar sig till nästan det finaste av alla klubblagsturneringar i Europa. Mm. Europa League då. Och det gjorde man genom att slå Aberdeen med Klara 3-1, va? Mm. Då kan de få revansch på Klaksvik, va? De hamnade också där rimligen eftersom de slogs ut av... Nej, de hamnade i Conference League till slut. Ja, de hamnade under dem. Ja. Ja, det är konstigt. Ja, det är verkligen konstigt. Nu när du säger det. Skönt bedrift för Klaksvik. Verkligen. Och jag såg även att ett isländskt lag tar sig ut till Conference League också. Mm. Så att de här små öarna ute i mitt, havet. Ett isländ, Valur kan jag. Det var där Valmir Berisha lirade. Just det. Vad sa du det hette? Valur. Det är lätt att komma ihåg. Valur. Mm. Som ett isländskt skämt bara. Sen har vi Oliver Ekroth där också på Island. Precis. Men ja, det var inte hans lag som tog sig. Men imponerande match som du säger. Imponerande insats. Vad rolig match att titta på. Otroligt underhållande. Ja, herregud vad kul. Och så härlig brittisk arena också. Ja. Tight, bara ett etage, lite pelare. Så att vissa ser inte allt, men jäkligt mysig och bra uppslutning. Mycket folk på plats och ett Häcken som var riktigt, riktigt bra. Ja, vad är du småskrattar? Nej, jag älskar på den här straffsituationen. Att han tar ett gult på Sadiq. Men där, alltså Robin, du hade älskat den där matchen. Men tur att inte du såg den, du som är en VAR-förespråkare. Men VAR kliver ju faktiskt in igår och fixar två straffar. Han räddade ju domarens licens. Ja, han räddade ju domarens licens där. Sadiq blir ju alltså, kapad. Mm. Ja, men det, alltså, ja, man ser ju från soffan faktiskt att det är en solklar straff. Mm. Och domaren där med gult kort till Sadiq. Och Sadiq, som alla i och för sig gör, men han är väldigt oförstående. Och Sadiq är... Hur bra är han i den här matchen? Ja, överlägsen. Du, om vi ska ranka afrikanska spelare i Allsvenskan. Hur högt har du Sadiq? Just nu eller? Nej, genom tiden. Ja, men topp 5 ja. Kanske. Mm. Det är bättre. Nu sätter du mig inte en schysst. Nej, det är jag inte. Men det är, du, är det någon som ska klara den så är det du. Någon Boateng kanske? Vem då? Någon Boateng. Nej. Nej. Ta någon i påsen bara. Ja. Som Dembélé, det är bara någon Bangura kan man också rycka upp. Ja, verkligen. Jag håller Sadiq väldigt, väldigt högt. Sen är det kanske några som kommer bli, alltså blev bättre. Men Sadiq, och det är lite häftigt där med Häcken att de har ju hållit i honom. Nu tror jag att han går idag till AZ. Men de har ju haft bud på honom hela vägen, men har velat behålla honom i Europa kvalet. Mm. Och då kan man ju tänka att de spelarna inte presterat, de svävar iväg för att de har andra åtaganden framåt. Man kan ju se Traoré. Ja, fast Sadiq är bättre. Tycker du? Ja, tycker jag. Jag vet fan. Jag tycker det. Okay. Ja, han är brutal i den här matchen. Men det är en sjuk sekvens då igår. Häcken går upp till 2-0. Sen är ju, Aberdeen har ju sina chanser också. Mm. Det är friläget de missar Aberdeen. Ja, nej men dessförinnan då så har ju Häcken, alltså nyförvärvet Ristić. Mm. Han har öppet mål från en meter och drar den över. Jag tror det var Lajoni som hade friläge. Det är ju svårare att dra. Nej, men alltså den visst att den kommer lite på voller då, men ändå inte. Alltså spring in boll. Alltså, jag sätter den 99 av 100.
Ja. Jag sätter en 99 av 100. Då sätter jag en 100 av 100. Du sätter en av 100 av 100. Fabbe är ner på 40. 45. 60. Jag hade ju skickat den där ribban många gånger. Ribban typ axel ut. Ja. Och du, vad har vi på Robin på den? Det är under 50. Straff! Ja. Ramla bara Robin. Det är ingen i närheten. Nej. Hur fan gör du själv? Du glömmer pennor och bara tittar på bollen. Alltså. Tunnel. Ja, nej, men då missar de den. Och gör de 3-0 så släcks ju matchen såklart. Anfallet efter så får Aberdeen straff. Eller först är det inte straff. Ja. Men han hittar den på VAR. Och den är ju rätt. Du skrattar. Ja, så det blir straff 2-1. Ja. Till, och då tänker man så här, shit, Häcken har nära att gå upp till 3-0. Det blir 2-1. Mm. Och i anfallet efter kommer Aberdeen fria från halva plan. Ja. Också konstigt hur den möjligheten uppstår. Och det var ju 2-2 i första, så då är det ju... Ja, Abrahamsson kommer ut lite på mellis, men kliver tillbaka in i mål. Och sen skjuter han den utanför. Och Makoto, kommentatorn, bra gjort av Abrahamsson. Vad var det Abrahamsson gjorde bra där? Väldigt märkligt, han är inte på bollen och han kommer ut på mellis. Han kanske störde honom, men det gör väl alla målet som bara står där. De är ju typ på mot den också, han kan ju passa. Nej, helt märklig situation. Sen då, Sadiq, han har ju lekstuga på alla omställningar. Det är farligt varenda gång han kommer. Han är så hal alltså, så att de har så åt helvete med honom. Och till slut får de tvungna att klippa honom. Och domar, gudkort. Skämtar du? Nej, den är helt overklig. Alltså, det blir ju som att han är så chockad så han inte kan visa någon ilska. Nej, jag är slaktad här. Och de kliver ut på VAR-kontrollen. Och då domar straff. Så att, där gör ju VAR verkligen sitt jobb. Ja. Men det har man inte sett någonting av på sociala medier. Att VAR verkligen gjorde jobbet där. Och 3-1, matchen stängd. Och grattis då till Häcken. Vi får gratulera vår... vän Martin Eriksson då, när vi ringde. Nej, verkligen. Vi hade ju en situation i division 5 som... Där kan man tänka det upp man för säger, många sånt. Backarna sån. Hade inte koll på att offside började gälla vid mittlinjen. Nej. Så Sirhan spelade forward och backarna stod 5 meter på, in på vår... och Sirhan stod ju kvar på linjen. Sätt en långboll, hon löper... Alla deras backar står och skriker offside. Och domaren, han håller på att blåsa. Första fotboll. Ja, så det var nästan så att man behövde gå fram och förklara. Ja. Men offside. Får ni backar, kom hit. Kom hit. Julia heter jag, spelar Nordisk Flick. Kom trea i Nordisk Flick. Trea i Nordisk Flick, men ingen segerbil. Vi har inte offside. Det kommer bli 7 minuters tillägg idag på grund av den här bokcirkeln vi blir tvungna att ha där i mitten. Ja, det gick ju att snacka med domaren i halvväg, för han blåste för allt åt båda hållen. Alltså en tackling, axel mot axel, då blåste han. Han blåste sönder matchen. Mm. Så i halvväg jag bara, nu jäklar, nu ska jag gå och snacka med honom. Mm. Steg jag fram, halvväg står i mittcirkeln. Jag bara, du blåser för allting åt båda hållen. Ja, men jag är lite petig. Mm. Ja, petig på fel sätt. Du kan ju inte blåsa för allting. Hans svar, jag förväntar mig att få så här, men jag sköter mitt jobb och hela den här domarutläggningen. Han bara, jag ska tänka på det. Ja, men det var ju ändå stort. Det var stort, och då gick jag därifrån lite smått chockad och speechless. För det säger alltid domarna, eller Jonas Eriksson är ofta det, att det är viktigt med kommunikation med spelarna. Ja. Mm. Och där visar någon att den är lyhörd, men det kan ju vara på den där nivån, med all respekt, så kan ju domarna vara helt otroliga. Ja. Eller hur? Det är som att det där var nog straff, så jag dömer nog frispark istället till andra laget. De gör det tvärtom istället. Jag hade ju korpen match igår, och då har jag en kollega som jag skulle ha lovat att bjuda in. Och så sa jag så här, men imorgon är det match. Och sen, då hade han kollat vädret och då var det regn. Och då sa han så här, jag kommer aldrig lira korpen när det är regnrapport igen. För mitt förra lag, så då var det ösregn, och då satt domaren i bilen hela matchen. Och dömde. Nej. Du kör upp till sidlinjen och sitter där sämre. Jag får en annan vinkel där. Torr och glad. Är det ens lagligt eller på det? Stack ner en hundralapp där, för det är väl det de får, va? Ja, exakt. Genom rutan. Ja, hur gick matchen? Det var helt... Vi vänder... Står 0-2 i paus och vänder till 4-3. Otroligt. Det var så oerhört skönt. Det här är grislaget i serien också. Så vi går ju därifrån mot dem... Med 6 poäng i dubbelmötet. Mm. Vilken vinnarvecka vi har. Ja, verkligen. Ja. Och nya matcher imorgon igen. Ja, precis. Det är bara att ladda batterierna för fullt. Ja, och har agerat också
på transferfönstret. Ja, det var en hektisk deadline day igår. Vi gjorde klart med några nya förvärv som spetsade till truppen inför hösten och sen också kunna tänka lite mer långsiktigt. Ja, kul. Och det var ett namn som var spektakulärt, hörde. Nej, men Hugo Näslund. Oj. Men då det är det. Nej, men provspelade med AIK för 2-3 år sedan. Och, 2 år sedan? Nej, men, det låter deppigt om han är. Ja. Och sen har han väl varit, tror han tränade med Isar i Superettan. Var bra, väldigt bra i Täby. Ja. FK i Division 1. Så det blir nog bra ungefär. Mm. Och så några spelare där till så. Det var därför du var här så tidigt. Du hade inte gått och lagt. Nej, precis. Så det blev en lång natt. Och, ja. Men allting han löser innan 23.59 igår kväll. Ja, ni har samma fönster. Ja. Kan inte vara så noga det där. Det kan ju inte vara så noga det där. Jo, men det är klart det är. Det är det. Ja, ja. Kan du bara prova att skicka in mig och se om du får godkänt? Det vill man ju inte göra. Jag hoppas det nekas. Hoppas det nekas bara för att man vill att det ska vara så. Det ser seriöst ut. 0-0-0-1. Nej, det gick inte. Men då är det, ni mejlar in genom en underskrift och... Ja, det är väl någonting. Och så om man, om man inte har representerat en klubb inom vissa antal månader så är det lättare att registrera och sådär. Annars måste man få något form av godkännande och sådär. Hette han Hugo Näslund? Vad sa du? Hette han Hugo Näslund eller vad hette han? Det känns som att han skriver med tryckbokstäver. Att när underskriften är på den här nivån, då är det inte skrivstil. Nej, nej. Man har inte tränat på det. Nej, verkligen. Första gången. Men du hade väl lite strul efter Australien? Ja, exakt. Vi måste komma i kontakt med det där jävla förbundet. Ja. Det låter löj. Alltså, där kan väl förbundet vara. Det är väl bara fejken. Herregud, va? Ja. Nej, men det är bra att det sköts på rätt sätt. Ja, så är det. För du, annars så hade det nog kunnat bli lite High Chaparral. Ja, ja, men det kan jag tänka mig. Hörrni, annars var det idag. Idag stänger ju det stora fönstret, så att säga. Mm. Med... alla internationella övergångar. Men i Sverige då, så stängde det igår. Mm. Innan vi ringer upp våra sportchefer, var det något så här spektakulärt ni tog del av igår som hände? Det var inga riktiga bomber. Mer kanske så här Jesper Löfgren. Ja. Från Djurgården till BP. Jag vet ju att många Djurgårdssupportrar blev lite irriterade. Det har ju varit lite irriterat kring honom. Alltså att han inte har fått speltid här mot slutet. För att Une Larsson har tagit den platsen. Och nu då lånas han ut till BP. Mm. Det var lite förvånande att liksom... att han lånas ut och inte Carlos Gracia. Nej. För jag tycker Löfgren är en jättefin säsong. Mm. Och att det har gått så fort också. Från den här petningen och de här uttalanden från Thomas Lagerlöf till att det liksom blir klart med en övergång. Jag kan ju få lite känsla att Löfgren till slut har ruttnat. Alltså att han inte riktigt fått chanserna. Eller, han har ju faktiskt tagit chansen att ha fått den. Exakt. Men nu kände han kanske att nu blir jag åsidosatt igen. Ja, men då är det nog bättre att jag söker mig bort här. Mm. Och BP. Hela vägen till Bromma. Ja, men jätteskönt att kunna bo kvar i stan. Ja. Och bli viktig direkt här då. Ja, verkligen. Har allt att spela för. Ja. Nej, alltså aldrig spelat honom. Och jag fattar ju klubbar som Hammarby, Djurgården, som inte är kvar, ska spela i Europa, att man bantar trupperna. Det är ju också i en roll. Djurgården går ju såklart för den här fjärdeplatsen. Kanske, jag menar, börjar man vinna ordentligt så skulle man till och med kunna komma trea. Mm. Men det behövs ju liksom inte storsatsas. Nej. Nej, nej, nej. Nej, men det var det mest anmärkningsvärda. Sen, Häcken sålde väl Tebo bara någon timme efter att han liksom... orsakade straff. Ja, jo. Och de lånade väl in Hanusu. Ja. Det var väl det stora igår kanske som hände. Lite förvånande att han är tillbaka faktiskt i Allsvenskan. För han hade gjort det bra i Tjeckien. Mm. Och det snackades om större klubbar. Men så blev han petad och sprang tillbaka. Det blev inget Michelofe, eller? Nej. Det får vi kolla med Martin Eriksson. Jag tror att den ska vara klar. Men nu är det dags, hörni. Det har blivit hög tid för speed dating då. Med alla våra sportchefer i detta land. Och vi börjar faktiskt med lite av en doldis, skulle jag säga. Vi har bestämt oss för att ringa ner till Kalmar FF. Och då har vi med oss Jörgen Pettersson, så vi börjar väl med att säga god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. God morgon och tack så mycket. Du, är du Allsvenskans mest anonyma sportchef? Ja, det är möjligt. Jag vet inte. Jag strävar varken för eller emot det, så det kan vara vilket som. Ja, men om du får kort berätta om dig själv då, för de som inte har koll på Jörgen Pettersson. Jag hamnade ju i den här rollen efter att ha varit tränare i väldigt många år, och när vår förening var i lite kaos och vi var inte så många kvar, så den här rollen blev öppen och där blev jag tillsatt utan att direkt önska den.
Och sen har blivit kvar. Du, ni har ju framförallt då under det här fönstret stått för en stor försäljning i form av Mileta Rajovic, som bara efter ett halvår i klubben säljs vidare till Watford för ett stort belopp. Berätta lite om den här försäljningen. Det har varit ganska mycket rykten runt Mileta eftersom han gick på ända från svenska cupen och framåt. Men från rykten till att bli någonting konkret, det är ganska lång väg. Och det blev väl lite mer diskussioner på riktigt för några veckor sedan. Och sen så blev det konkret bud samma vecka som han gick då. Mm. Det har gått väldigt snabbt. Och vår tanke har ju inte på något sätt varit att ta honom till oss för att sälja honom på ett halvår eller sju månader eller ett år. Utan att vara en viktig del av Kalmar FF är väl lite längre tid. Och därför skrivit ett väldigt långt kontrakt med honom också. Hur mycket gnuggar du händerna när ersättaren Hummet gjorde två mål mot BP? Ja, vad kul för Dennis. Dennis har ett otroligt bra målsnitt med tanke på spelare minuter. Så det är klart. Det blev lättnad eller glädje. Det blev lite av varje. I Kalmar har man hört under många år att det är viktigt att försöka stärka upp ekonomin, att kunna skriva långa kontrakt och att få till de här försäljningarna. Nu gör ni egentligen det. Hur viktigt är det för föreningen? Ja, det är enormt viktigt tror jag, med tanke på den bakgrund vi har med oss sedan slutet. Ja, 2018, 19, 20 var ju inga roliga år och vi var riktigt illa ute. Så det är klart att både stabilisera verksamheten och desto få försäljningar därefter så underlättar det ju väldigt mycket för att planera framåt. Var det nära, nu har ni fått in pengar, var det nära att det hände något här sista dagarna? Nej, det var det inte. Vi har ju tagit in två spelare tidigt i fönstret med Jakob Trensko och Melke Hallberg. Så det var inte särskilt nära att vi tittade vidare på något annat. Vi var vaksamma för vi har ett antal avtal som går ut på spelare som vi också öppnar upp att de eventuellt kunde gå i sommar. Och då var vi förberedda på att ersätta dem i så fall. Mm. Hur tänker ni kring hösten här nu då? Vad är målsättningen inför de sista matcherna? Nej, målsättningen är egentligen att jobba vidare som vi har gjort och sen försöka utveckla vårt spel ännu mer. Vi har ett antal unga spelare i truppen som har börjat få mer och mer speltid och få enormt viktig erfarenhet när de spelar. Så att komma in stärkta när säsongen är över och ha gjort en bra höst förhoppningsvis. Mm. Vad säger du om den här sommaren då? Ni gör ju en väldigt stark vår, sen kommer det europeiska kvalet då till Conference League som när ni tyvärr åker ut då i första omgången och sen lite sämre resultat men en viktig seger här senast mot BP. Vad tror du är anledningen till att ni får en liten dipp här under sommaren? Ja, hade man det direkta svaret på det så hade nog inte dippen kommit, tror jag inte. Men dels var det så att vi glömmer ibland då att vi har haft ganska stor omsättning på väldigt viktiga spelare. Och till slut så kommer det i fatten. Dessutom Carl Gustafsson går sönder då efter att kanske ha varit allsvenskans bästa spelare 4-5 första omgångarna. Så påverkar det givetvis vårt spel. Vi ska in med nya spelare. Sen tror jag att den första förlusten hemma mot Pjunic i Europakvalet, den tog nog mer på oss än vad vi kanske hoppades och anade. För att den match som vi ska vinna, och kanske till och med vinna ganska klart, och helt plötsligt förlorar vi med 2-1. Det var en rejäl käftsmäll tror jag som tog på oss ett tag framöver. Sen hittade vi en stabilisering igen tycker jag med OIK och Hammarby och sen då segern mot BP. Så vi är väl på väg upp igen känns det så. Ja. Vad är status på Kalle Gustafsson? Att det går framåt men det går ju sakta framåt. Det är klart att det är mycket bättre idag än vad det var för en månad sedan. Sen är han ju en bit ifrån att spela match. Men det kan också vara så att han går in i full träning relativt snart. Det är ju vår förhoppning i alla fall. Så det viktiga är ju att han kan träna för fullt för att senare kunna spela. De flesta frågar ju när han ska spela igen, men det är inte nästa steg, utan nästa steg är att komma i full träning. Även om ni inte har jobbat jättemycket nu mot slutet då, utanför att ni hade det klart ganska tidigt, men ett fönster stänger igen och då tänker man att en sportchef har jobbat extra hårt. Får du lite ledigt nu? Det vet jag inte om man får under säsong på det sättet, men vi tittar ju på nästa fönster. Och vi tittar rätt mycket på våra förlänga på våra unga spelare. Ni var inne på det innan, försöka skriva längre avtal med fler unga spelare. Så det är väl det jobbet som ligger framför nu. Ja, toppen Jörgen. Förlåt, hur har det påverkat ditt liv att dela namn med en annan fotbolls Jörgen Pettersson? Inte ett skvatt. Har det aldrig varit att du ringer någon och den tror att det är den andra? Eller någon, det måste ha hänt. Ja.
Det har jag hänt någon gång emellanåt. Mm. Har du någon gång sagt inte... ja? Låtsas att du är den andra. Nej, jag undviker det. Ja, jag är bara rida på. Han var en bra målskytt, Jörgen Pettersson. Men det var säkert du också. Ja. Härligt. Toppen, Jörgen. Jättekul att få stämma av läget med dig. Så önskar vi er lycka till här under hösten. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Detsamma, hej. Melker Hallberg tillbaka. Mm, just det. Känns som att det är 100 år sedan han gjorde sin första match. Ja, det känns som att han har åkt fram och tillbaka så många gånger. Alltså. Eller hur? Ja. Mm. Nu, ja, varför tar jag ur de här? De här ska ju vara i hela sändningen. Hur går det för dig med dina? Ja, jag räknar dit, vi är uppe på en count på 2. Ja, men jag råkade slå ner dem. Ja, du råkade slå ner dem. Ja. Då tar vi oss från Kalmar till Halmstad. Vi har nämligen med oss Magnus Haglund på tråden. God morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Ja, god morgon och tusen tack för det. Ja, du, sportchef slash tränare, vad är din rollbeskrivning? Ja, då slår man ihop det här brittiska benämningen manager och då ligger väl helt enkelt allt i ett. Liten klubb, dubbla roller har de flesta som jobbar runt laget, så att det är så vi får våra resurser gå ihop. Ja, det ni har gjort den här sommaren, det är ju att ha plockat in Jack Cooperlove på lån från Elfsborg. Marco Johansson in på lån också i kassen och sen har Alexander Johansson lämnat till BP. Känner ni att ni har varit tillräckligt aktiva eller hade ni velat göra mer? Det är svårt att säga. Vi har ju en ekonomisk verklighet att förhålla oss till. Så att vi har hållit oss inom de ramar utan att liksom spekulera, utan att använda pengar som vi inte har. Så att vi har väl jobbat utifrån den situationen som vi har. Och sen blev det ju plötsligt... ett plötsligt case med Malcolm Nilsson Säfqvist som inte kunde vara med mer, och då fick vi ju på väldigt kort varsel lösa en ytterligare en målvakt. Så det är klart att givetvis kan ha tagit resurser från något annat. Om det som en blixt från en klar himmel, och hur har det påverkat gruppen? Ja, det var i alla fall oväntat för oss som leder laget, för lagkamrater, även för faktiskt även för familjen också. Så att det var oväntat, det var det. Det är klart att det påverkar laget på det sättet att Malcolm var en väldigt betydelsefull person i gruppen och en av liksom i kärnan kan man säga, av både nyckelspelare och av medlemmar i gruppen. Så att det hade absolut en betydelse, men det är bara att gilla läget som man alltid får göra och liksom ta det härifrån. Hur stort har intresset varit för Erik Ahlstrand? En del klubbar har varit och tittat på Erik, men hittills har inga konkreta bud nått oss. Ni har ju talangfulla Erik och sen har ni även Kasper Karlsson också. Vad kliver ni in? Alltså, vi pratade precis med Kalmar sportchef och de har ju pratat mycket om att det är viktigt att få in de här stora försäljningarna. Hur ska Halmstad lösa stora försäljningar av era duktiga unga spelare? Nej, men det är att de utvecklas i vår miljö, att de spelar, att de gör bra prestationer i Allsvenskan. Det är ju det som gör det, att det tilltar sig ett intresse genom att de är bra i Allsvenskan helt enkelt. Det är liksom, spelare säljer ju sig på så sätt, säljer ju sig själva. Jag blev lite förvånad att Alexander Johansson då, som gjorde så många mål i fjol i Superettan och tog steget upp med er. Jag blev förvånad, han kanske hade större klubbar efter sig redan i vintras, men han startade säsongen mer. Men sen så blev det BP för honom här under sommaren. Vad var det som hände där och varför släppte ni honom? Ja, det var ju kopplat till speltid egentligen. Att han hamnade på bänken en längre period då, och önskade då att gå vidare. Och så att då gjorde vi på det sättet för att han skulle egentligen få spela mer. Kortfattat så har ni gjorde en otrolig vår. Slog några riktiga jättar, storklubbar på hemmaplan. Haft en tuffare sommar. Vad talar för att Halmstad inte dras in i den absoluta bottenstriden här, tycker du, under hösten? Ja, vi jobbar på. Vi är ju ett starkt kollektiv. Det är det som är våran stjärna i laget. Och att vi får... får det att stämma hela vägen in, så finns ju chansen. Men Allsvenskan är en tuff serie. Mm. Bra, Magnus. Vi tackar dig så mycket för de här 5 minuterna och önskar er lycka till här under hösten. Ja, tusen tack. Ha det så bra. Detsamma.
Magnus Haglund, Halmstad alltså, som stoppade lite blödningen här senast mot Ja, verkligen. Det behövdes. De har ju släppt in extremt mycket mål senaste tiden. Ja. Men den här vinkeln, men han var lik Håkan Mild. Ja, det var han faktiskt. Honom ska vi dock inte ringa idag. Nej. Vi tar oss från Halmstad till kamratklubben IFK Norrköping. Där har vi med oss Tony Martinsson, som igår fick jobba då man sålde Chabani. Eller sålde gjorde man inte, man lånade ut honom till FC Andorra. Berätta lite om den affären, Tony, och god morgon på dig till att börja med. God morgon, god morgon. Det har varit en liten snabb affär då. Det fick förfrågan på onsdag lunch. Och sen att spelaren ville göra det här så. Och all pappershantering och så vidare, som det alltid är. Så, men alla grejer ska vara på plats nu. Så. Var det framförallt spelarens önskan, eller kände ni också att det här blir en bra lösning för alla? Nej, men det blev väl en bra lösning för alla. Men det var väl inget vi jobbade aktivt med. Egentligen att varken in eller ut med någon spelare sista dagen. Vi har ju varit ganska aktiva under tre transferfönster nu. Så. Ja. Nej, det är så här, en klubb som FC Andorra hör av sig, nästan dolda kameran-känsla, liksom, hur hittar de till er på något sätt? Det är märkligt tycker jag. Ja, fotbollsvärlden är märklig i det hela. Men de spelar ju i Segunda då, i andra divisionen, och ligger i mitten. De är ett lag som gärna har bollen. De har tydligen haft bollen 75% här i säsongsinledningen, så det kan nog passa bra för Chabani att komma till det här laget. Minns du vad de hade för riktnummer när de ringde? Det är inte 46. Det är så här nummer man inte svarar på. Exakt. Det är 75. För 75% bollen. Ja. Du, annars då, har ni plockat in Jesper Tollinsson då, som tidigare IFK Göteborgstalangen, som är tillbaka efter en vända i Belgien. Vad känner ni kring den värvningen? Det vart väl lite grann då. Niklas Gunnarsson försvann iväg ner till Schweiz, och att vi sen kände att vi behövde ha en försvarsspelare. Jesper kan även spela högerback, där vi egentligen bara haft Daniel Leid. Vi har försökt att gå på Jesper tidigare också då. Vi ser ju att han är framförallt en väldigt bra offensiv försvarsspelare som är väldigt, väldigt duktig i speluppbyggnaden. Så det är väl ganska hoppfullt att det kommer bli ganska bra. Anmärkningsvärd situation med Gunnarsson, som först förlänger och sen försvinner någon vecka senare. Ja, det kan man väl tycka då. Sen så var det väl olika premisser i det där när vi skrev avtalet, ifall det skulle finna en exit, att spelaren ville ha ett längre kontrakt och det erbjöd inte vi. Och när man kommer upp i ålder så vill man väl säkra några år till. Du, nu är de några år äldre då, men jag tänker, ni har ju två av Allsvenskans absolut bästa spelare i Traustason och Nyman. Har det funnits något intresse kring den här duon? Nej, det har det inte gjort. Innan sa de att vi hade den bästa spelaren i Arno Sigurdsson, så vi måste vara ganska bra bland de bästa spelarna. Ja, och så tycker jag det har varit i många år när det kommer till Norrköping. De har verkligen växlat upp då, både Trösten och Totte då. Så de har varit extremt bra och driver det här laget ihop med, ja, självklart alla andra spelare och tränarstab och så vidare. Men det är extremt viktigt att de går i bräschen. Ja, blir det lite ledigt för dig nu när fönstret stänger? Ja, faktiskt tänkte ta en liten industrisemester där på en vecka nästa vecka. Så, ja, det är du värd. Vart bär du av då? Nej, jag har en lista hemma att göra, kan jag lova. Ah, okej, okay. Jaha, det är så det är. Det är klart att det är någon där hemma som kanske har varit lite irriterad då, under de här månaderna. Men då önskar vi dig lycka till med listan helt enkelt, Tony. Ja. Och även lycka till i jakten på fjärdeplatsen. Ja, tack så mycket. Ha det bra, hej. Samma, hej. Ska du kunna få gå en motljuskurs? Hade du blivit hade du blivit Allsvenskans bästa tränare? Det är spelare i Norrköping. Ja, men en av dem. Ja, kanske. Då ringer vi upp mannen med uppkopplingen. Alltid som krispig bild och uppkoppling när vi tar oss till Värmlandsskogar och Degerfors. God morgon på dig, Patrik Werner. God morgon.
Oj, vilket ljud. Du, till att börja med, vi känner ju varandra. Kan du ge oss något smaskigt? Var det något som hände igår under deadline day? Var det något bud som kom in eller att ni hade någon storgubbe på gång in? Mm. Nej, vi hade det ganska lugnt. Det var väl någon eller ja, något som eventuellt var på väg ut, men annars var det lugnt. Så det var ganska, jag tror ni får ganska tråkigt när ni ringer till mig. Ja, det är så. Men ja, vi pratade med dig tidigare i veckan, men alltid trevligt att prata med er, känner vi. Sitter ni uppe på kansliet där och väntar in och liksom släcker lampan vid 12 och går hem? Eller ni, du kanske visste att det inte skulle hända något? Nej, jag var ganska inställd på att det skulle vara lugnt. Vi var ju aktiva i början på fönstret och sen tog vi in Hugo Bolin. Sen vet man ju aldrig med spelare ut som inte har spelat så mycket och sådär. Så där hade vi väl någon dialog. Så klipper. Nej, där är du tillbaka. Fick lite break där. Du, men är du nöjd med fönstret då? Spelarna ni har tagit in? Ja, det är det. Vi var ju mer illa ute inledningen när fönstret öppnade och vi är nu, även om ni är och alla andra har räknat ut oss, så är vi bättre med nu än vi var då i alla fall. Mm. Hur långt in på deadline, alltså, om de ringer 20:12, alltså, hur snabbt skulle man hypotetiskt kunna sy ihop en affär om allt ligger rätt till och man har så bra wifi som du har? Det beror på om man vill eller inte. Ja, men vi leker med tanken att du vill. Man går det på 20 minuter. Vi gör det ändå, så kvart det går. Det kan gå så snabbt alltså. Om Messi är så går det. Ja. Ja, det beror lite på vilka länder och hur mycket som ska göras och sådär också. Det är klart att det är inte bara, men har man riktigt flyt så kan det gå på en halvtimme. FC Andorra, de dissar ju redan veckan innan, känns det som. Ja. Ja, då blir det problem för mig, då behöver jag några dagar. Vet. Kul prank med en sportchef och dra ett mässor här 2012. Du, vi har Mbappé, han måste komma loss här. Träffat svensk flickvän och vill så gärna bo upp hos er. Då hade du sprungit in, va? Jag hade gått på det också. Så det tror jag. Ja, du, ja, vi pratade med dig tidigare i veckan, men känslan här inför Häcken då till helgen, viktig match för er. Ja, det är viktigt. Nej, men vi har väl haft lite turbulent i veckan, men vi har rätt ut det mesta, eller allt egentligen, med både ja, alla inblandade spelare och styrelser och tränare och sånt. Så vi har lagt det bakom oss och fullt fokus på matchen. Så nu har vi en liten sponsorträff vi ska ner på nu och så har vi träning idag och imorgon och sen ska vi försöka göra något bra på söndag. Vad blir det för sponsorträff då? Jag vet faktiskt inte så mycket om det, men det är någon frukostgrej vi har där nere och så är det träning och lite sånt. Så jag ska ner nu och se. Jag, som sagt, det var lite annat och stått i, så jag har inte riktigt koll på vad som är. Men jag ska i alla fall ner till Storvalla nu, det är det jag vet. Ja, bra. Blir det någon semester då? Nej, det tror jag. Skulle jag åka nu så blir jag väl hängd. Så nej, det blir jag inte. Nej, okay. Jag blir hemma och försöker att få ordning på saker och ting. Och just nu så det finns alltid att göra, men några dagar eller något kan man ju ta, men inget stort är planerat. Det är till Stockholm snart. Just det. Oj. Ja, men då ses vi på läktaren. Ja, det hoppas jag. Ja, det måste ni göra. Bra, Patrik. Då tackar vi dig och så önskar vi dig lycka till då. Främst då matchen mot Häcken här och sen med hela hösten. Ja, men tack så mycket. Ha det bra. Hej, hej. Ja, hej. Patrik Werner alltså. Hugo Bolin har vi hört mycket gott om här i katakomberna på Dobb. En bra spelare. Ja. Intressant. Det är han verkligen. Vi bara fortsätter. Det går undan här. Och nu ska vi ta oss till Uppsala. Mm. Också lite av en doldis skulle jag väl säga. Vi säger god morgon och varmt välkommen då till IK Sirius. Tillförordnade sportchef är det väl Jonathan Ederström. God morgon, god morgon. Titeln vet jag inte om den officiell, men det är väl så arbetet har sett ut här sista månaderna. Ja, hur är status kring IK Sirius skulle du säga när vi kliver in i september? Men bra tycker jag. Vi är jävligt redo för den hösten känns det som. Ska jag börja med att ta en trea emot Halmstad imorgon över planen. Och sen skjuta in en jävla massa energi från det. Mm. Vi har pratat i fotbollsmorgon under, ja, sen Allsvenskan drog igång, att vi tycker att Sirius spelar en alldeles för bra fotboll för att vara
på kvalplats där ni befinner er just nu. Delar du den uppfattningen? Ja, man har hört det rätt många gånger nu. Både mot Häcken och mot Malmö så det har varit samma. Så ligger vi där vi ligger. Så att det är positivt att vi spelar bra. Men det får inte heller bli någonting man gömmer sig bakom, utan vi behöver poäng också. Jag hör vad ni säger, men nu jävlar ska poängen in också. Ja. Men det är ju rätt frustrerande att höra att man spelar bra och man gör bra ifrån sig och sen så får man inte med sig poängen. Vad skulle du säga är nyckeln för att börja vända det här? Ja du. Jag tror att nyckeln blir nog att hålla upp de här prestationerna. Så att det inte blir liksom att de här slagen som vi har fått mot inte är bra. För att är vi bra nu de här 9 matcherna som återstår, så är jag övertygad om att vi kommer. Det är en viktig nyckel. Att hålla uppe nu under hösten. Och ja, då kommer poängen komma, det är jag övertygad om. Du var ju aktiv igår. Det kom in en förstärkning i form av Haroun Ibrahim som gick ju till Molde från Gais inför säsongen. Det var svenska klubbar som jagade honom. Nu är han tillbaka i svensk fotboll och hos er. Vad säger du om honom? Jättefin spelare. Svag för honom. Vi har haft en dialog ett tag. Och som du säger, det var väl många som ville ha honom i vintras. Bra egenskaper. Medboll, förmåga att göra sig spelbar, fint rörelsemönster och dessutom bra fysiskt med löpkapacitet. Sen får vi se vad han får för funktioner under hösten. Det blir lite upp till tränarna och så ska han trivas också. Det som är viktigt för oss och det som har dragit ut lite på tiden, det är att säkerställa att vi har en bra option här i vinter, ifall vi trivs med varandra. Spännande. Då följer vi honom, liksom hela Sirius då, med spänning här under hösten. Och avslutar med ett stort lycka till. Stort tack. Hej. Ciao. Jonathan Ederström, en ny bekantskap. Man har sett namnet, men får man ett ansikte. Och Haroun Ibrahim tror jag är bra. Ja, det är bra. Eller hur? Jag gillar honom väldigt mycket i Gais. Så det där kommer... Det tror jag kommer bli ett bra tillskott för dem. Vi fortsätter vår sportchefsresa här i vårt avlånga land. Och vi tar oss ner till IFK Värnamo. Där vi har Enes Achmetovic med oss. God morgon på dig. God morgon gänget. Hur är läget? Det är lite som när man gick på skolavslutningar kan man säga i mellanstadiet. Skillnaden är att man inte får ledigt utan man får typ gå på fritids för man fortsätter jobba. Det är irriterande. Vissa barn får ju gå på sommardag men några blir kvar och du vet dem. Exakt så. Du kommer vara kung på pingis i vår. Vad sa du? Du kommer vara kung på rundpingis i vår sen. Du får tänka på det. Ja. Exakt. Men du, när en spelare då, ni är ju vana vid det här i Värnamo, men när en spelare gör succé och spottar in en del mål i form av Gustav Engvall, då är ju ryktena igång. Var det nära att det hände någonting med Gustav? Nej, jag tror att hade han varit frisk de sista veckorna när saker och ting börjar bli som mest intensivt och folk börjar liksom behöva ta beslut liksom. Då hade det säkerligen blivit så, men Gustav har gjort en jättebra säsong, vuxit in i det, fått större självförtroende, tagit ett stort ansvar i laget, så att han har gjort det jättebra, så att fortsätter han med det under hösten nu när han kommer tillbaka så kommer säkerligen många vara intresserade för hans tjänster, det är helt övertygad om. Är du nöjd med fönstret? Ja, men det måste jag säga. Vi gick in i det här fönstret och kände att vi har en trupp som vi tror på. Alltså en trupp med mycket potential. Jag tror vi låg topp. Så det var ju sådär lite
halvjobbig position. Och nu är det inte jättelångt därifrån heller i termer av poäng. Men det kändes bra att känna det då, att vi har en trupp som vi tror på. Och det känns bra att fortsätta göra det och att det har befästs under sommaren någonstans genom bra prestationer, genom att det har trillat in poäng. Med hela tiden kontinuitet då. Inte så här att vi har vunnit 3 och sen torskat 4, utan vi har hela tiden vunnit med jämna mellanrum och hela tiden sett ut som IFK Värnamo. Så på det viset är jag väldigt nöjd med truppen. Hur ser jag tänkte på, hur ser framtidsutsikten ut om jag tänker kanske framförallt spelar ut? Liksom Victor Eriksson har gjort det väldigt bra nu under lång tid. Grostanic har gjort en jättefin säsong. Det finns många spelare som är bra. Vi nämnde Engvall. Hur ser förberedelsen ut från er sida att det är liksom kommande fönster? Kan man planera så långsiktigt? Ja, men det måste man göra, och det var precis det jag tänkte komma in på. Det är lite det vi har gjort under det här fönstret. För vi gick in i det här fönstret och kände att vi har en väldigt bra trupp med IFK Värnamo mot mat. En väldigt fin potential i truppen. Ändå så har vi börjat blicka lite på vad riskerar vi att tappa nästa fönster. Vad kan vi redan nu i sommar göra för att bygga truppen ytterligare under hösten, men framförallt inför nästa år. Kalle Johansson, möjligheten dök upp här, och Kalle är en spelare vi har följt länge, inte minst jag själv bodde i Växjö i 10 år där han spelade i Öster, såg honom live. Så när den möjligheten dök upp så visste vi att nu har ju Kalle inte spelat sen i början på juni här, men kan vi få igång honom nu tidigt under hösten, få honom riktigt bra på seriösten, så har vi en toppspelare förmodligen inför nästa år. Så det var tankegången med Kalle, och lite så var det ju med Bernardo Villar som gick till Helsingborg kontra Emin Hasic som kom in till oss. Alltså Bernardo, vi lånade ut honom för att han ville ha speltid. Han ville verkligen spela, och jag tycker det är en kille som... vi alla gillar Bernardo, en kille med väldigt fina försvarsattribut. Sen har vi några försvarsspelare som går före i dagsläget. Men Bernardo är väldigt bra, så han förtjänar att spela. Och då kände vi, låt honom gå till Helsingborg då om det är vad han vill. Och få spela 90 minuter vecka in och vecka ut. Så kommer han tillbaka i slag till nästa säsong. Parallellt då så dök möjligheten med Emin Hasic upp. Apropå att bygga inför nästa säsong. Emin har ju precis som Kalle inte spelat sedan i början på juni. Så att vi kommer säkerligen behöva lite tid till att bygga upp honom. Han kan säkert redan imorgon hoppa in 15-20 minuter. Men målsättningen med honom är att få honom bra under senhösten, men framförallt riktigt bra inför nästa år. Så lite så har vi resonerat. Och på det så har vi jobbat med att förlänga Kenan Bilalovic. Vi har förlängt Fred Bosicevic. De här yngre förmågorna som är framtiden för IFK Värnamo. Och plus en till som kommer så småningom här. Ja, spännande. Du, tränarfrågan då. Ni har ju en ung, duktig tränare i form av Kim Hellberg. Hur ser hans kontraktsituation ut och intresset runt honom? Det är nästan så jag ska dra in honom från det andra rummet där, så han får börja svara på de här frågorna. Eller hur? Men visst är det utgående kontrakt där? Det stämmer, det stämmer. Men jag och Kim har ju en dialog, självklart. Vi har en väldigt bra, öppen och ärlig dialog. Så vi får se om vi lyckas ro den i hamn. Det är mina förhoppningar såklart. Men sen är det så här att vi vill ju givetvis behålla Kim. Allt annat hade ju varit konstigt att säga. Men vi förstår ju också att vi är inte dumma, som jag sa i en intervju här igår tror jag, att vi ser ju hur det skrivs, hur det talas om honom, vilket typ av intresse liksom det ändå visas för honom. Så att skulle det dyka upp något som är för bra för att säga nej till för honom, då får man väl vara så ärlig och ta honom i hand och säga stort grattis, vi hade en väldigt fin tid tillsammans liksom. Annars så tror jag att både vi och han är på en resa här som vi kan fortsätta göra ännu bättre. Så. Och den följer vi noggrant. Vad bra, Enes, då tackar vi för de här 5 minuterna och så önskar vi även dig lycka till med hösten. Tack så mycket, ha en trevlig fredag hörni. Detsamma, väl. Hej. Hej. Ja, du ville säga... Nej, men det var bara det här med, jag tycker man jämförde med Degerfors, att de tränarna hade utgående avtal och det. Att det inte är löst liksom, än. Det kan vi ta sen, du och jag. Bra, vi tar oss från Värnamo till Mjällby och vi har med oss Hasse Larsson. God morgon. Hör du oss? Hasse, är du där? Det är den här, du är mutad. Ja, Hasse. Hasse, är du med oss? 1, 2, 3. God morgon, Hasse. Har du ljudet på luren igång? Jag kanske funderar på ett bra svar.
Ja, en riktig power move om han... Eller så har swipat undan sitter och... Han har bestämt att han ska inte prata med oss. Ska bara dyka upp. Hasse! Nu är stillbild va? Ja. Ja. Spännande. Vi vet att Hasse inte har någon dator, har han ju sagt. Frågan är om han har en mobil. En webbkamera. En sån där rund som står på. Ja, på skärmen. Ja. Fan, fick du en stationär dator i bilen? Alltså. Ja. För den måste ju stå på något. Så här skrev ju Hasse igår kväll då. Hej Otto, som är vår redaktör. Jag tackar jättemycket, men jag hoppar denna gång. Vi kommer inte göra ett skit i slutskedet på det här fönstret. Så Hasse igår då. Mm. Och han kanske... Hasse, är du med oss? Ja! Där sitter tekniken också. God morgon på dig, Hasse. God morgon, god morgon. Du, berätta för oss. Du meddelade igår att du inte tänkte medverka på grund av att det inte hände ett skit för er. Det måste väl vara helt fantastiskt? Ja, men det känns väl bra. Vi är trygga i det vi har gjort och varit färdiga ett tag, så att det känns väl bra. Var det av ekonomiska skäl ni inte gjorde något, eller har ni känt att det här är truppen som ska göra att? Ja, precis det du säger till sist. Att ja. Den truppen vi har, den litar vi på. Mjällby är ju en förening som känns på utsidan väldigt, känns välmående. Ni är ju inte indragna i någon sträckstrid den här säsongen heller, som det ser ut just nu i alla fall. Hur har jag rätt syn på det hela? Är det harmoni? Ja, men det är det. Vi mår väl bra, även om vi har förlorat de två senaste matcherna mot i och för sig bättre lag för dagen, som de har varit, både Hammarby och Elfsborg, men... Vi mår bra, men vi måste ha någon seger till, så är det. Men hur är ekonomin då? Ni har ju sålt Otto Rosengren och tidigare även Noah Persson. Och det är ju väldigt hur stolt blir du när du ser att Noah Persson startar en playoff-match i Champions League och tar sig till Champions League? Ja, jag såg naturligtvis matchen och han gjorde det jättebra. Och det är ju fantastiskt roligt. För Noah framförallt, men även för oss som har fostrat han. Mm. Och hur är det med ekonomin då? Har du råd med en dator nu? Jag har det. Det hade jag nog haft innan med, men jag har inte brytt mig om det. Men den är bra. Vi är stabila och vi satsar hårt på våra ungdomar och så vidare. Så att det ser väl ljust ut, tycker vi. Nu har ni varit klara i tid, som du säger. Men hur har det varit att liksom, övergångsfönstret har förlängts det här året? Att det stänger som liksom, det europeiska fönstret? Ja, vi har väl inte haft eller varit utsatta direkt. Jag har pratat både med Andreasson och Bosse och de har ju tyckt det varit lite jobbigt, för att det har ju varit huk på deras spelare ända fram till nu, så att de har ju haft det jobbigt, men vi har inte haft samma sak, utan det har varit lugnt. Jag kan uppskatta att ta semester veckor när andra jobbar, just för då kan man se dem jobba och då blir liksom den relativa njutningen större. Var det så för dig igår kväll att du kunde liksom sitta och titta på andra, alltså konkurrerande sportchefer, och njuta av att de jobbade och då var du extra ledig, så att säga? Ah, samtidigt är det en spänning där, klart, om man är med och försöker få något i sista sekunderna, alltså, eller minuterna, så att det är väl så vis, som man säger, absolut. Mm. Vem tror du blir nästa storförsäljning från Mjällby? Ja, jag skulle väl tro att vår målvakt Noel Törnqvist i så fall kan bli det. Mm. Har det funnits något intresse för honom redan under sommaren? Ja, men det har varit lite förfrågningar. Inget konkret, men det har varit lite förfrågningar, framförallt från Italien då, så... Och även från Frankrike, så att det finns väl lite hugg på honom. Ja, intressant. Du får rätta mig om jag har fel, men Mjällbys målsättning inför säsongerna har väl varit, kan jag tänka mig, att hänga kvar. Det är väl liksom det som är Mjällbys mål när de kliver in i säsong. Men ekonomin ser bättre ut, ni har ju långt ner till strecket nu. Vad blir nästa steg för Mjällby? Ja, vi har ju jobbat med den devisen att vi vill etablera oss, och vi tycker väl att vi har gjort det, även om man alltid är orolig så där. Men först och främst ska vi klara ut den här säsongen naturligtvis, ta de poängen som behövs, och sen efter det så tycker jag att vi bör kunna spänna bågen lite högre.
försöka slå oss in konstant bland de 7-8 bästa. Även om de 3-4 bästa är stort sett omöjligt, för att de har en helt annan ekonomi än vad vi har. Men därefter tycker jag att vi ska kunna vara med och jävlas lite. Vid varje spelarövergång så gör ni ju väldigt roliga videos som blir virala på sociala medier. Vilken är din favorit? Ja, vill ju egentligen inte säga någon där jag själv med, men jag tycker de har gjort ett fantastiskt jobb, de som håller i det. Jag har fått förmånen att ha varit med här och jag vet inte, jag tycker det var en riktigt bra här med Rasmus Wikström, den sista faktiskt. Ja, den var väldigt bra. Det var väl i kyrkan där, va? Ja. Ja, precis. Det här Bergström skulle bikta sig också. Det var kul. Det var väldigt en snygg detalj. Vilken övergång är du mest spänd på här då, som ni har gjort i sommar? Vilken tror du kommer bli en wow-effekt för den övriga allsvenska publiken? Jag tror återigen att Rasmus kan bli riktigt bra. Leo Valta är också väldigt spännande spelare som kommer in i det mer och mer. Vi fick en islänning här också. Nöcklasson som bara är 19 år. Han behöver kanske lite tid till, men han ser också väldigt bra ut. Så att det finns en hel del som kan bli riktigt bra, tycker jag. Ja, vad bra Asse. Där fick vi en väldigt fin genomgång av det som har hänt. Vi tackar dig, önskar dig trevlig helg och lycka till med att ta Mjällby då till nästa steg i Allsvenskan. Ja, tusen tack. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej, hej, hej. De där videorna har jag missat. Ja, har du gjort det? Ja, men det finns så många genier som jobbar i de här små klubbarna med videos och sociala medier och Twitter. Här har vi faktiskt nummer ett. Mm. Jag ska visa dem efteråt. Det är otroligt underhållande och roligt. Ja, men ibland kan man ju tycka så att det nästan går spiller över till andra åt andra hållet, men det här är verkligen väl bra nivå på det hela. Ska vi ta en till, Viktor? Yes, vi kör på för nu har vi fin besök. Det har vi haft sen vi drog igång såklart. Men nu ringer vi inte särskilt långt, utan nu stannar vi kvar i Stockholm. För det är väl där du befinner dig, Mikael Hjelmberg, sportchef Hammarby. Stämmer. Ja, du, först och främst då, ditt första fönster som sportchef är det ju i Hammarby efter att Jesper Jansson har lämnat. Hur har det varit? Det har väl varit relativt lugnt skulle jag säga. Vi har lånat ut en del spelare med lite så här utvecklingsfokus. Vi har tagit in Marc Linhares från Spanien och det är väl det vi har gjort in. Mm. Och ut och som sagt mest lån än så länge. Mm. Var det så här, när bestämde ni er för att det skulle bli ett lugnt fönster? Har det varit planen hela vägen från i vintras eller? Ja, det var väl planen. Sen är det klart att vi hade väl varit och lukta på några spelare där. Någon ytterback och någon forward kanske. Men parallellt med det så började ju Marcus Karlsson och Josef Erabi och Marcus Rafferty att komma upp. Och när de gör det så pass bra som de ändå har gjort och liksom bidragit till stabilitet och kontinuitet, så tycker vi att varför ska vi titta utanför Årsta när vi kan ha lösningarna internt. Mm. Hur har intresset varit på de här spelarna? Men det har ju funnits intresse absolut på våra spelare, det har det gjort. Framförallt kanske Josef Erabi och Edwin Kurtulus, Montad Madjad. Det är väl där det har funnits tydligast intresse. Mm, och där enligt media då, så sägs det att Kurtulus var väldigt nära en övergång till Sturm Graz i Österrike. Kan du berätta lite mer om intresset kring Kurtulus? Ja, väldigt nära är väl... kan man väl diskutera kanske. Okay. Men det har väl funnits flera klubbar som har varit intresserade av Edwin. Men än så länge är Edwin en Hammarby-spelare och det känns väldigt bra.
Ja. Du, transferfönstret har ju förändrats det här året. Det har ju blivit förlängt för svenska klubbar. Tidigare har det varit att i mitten på augusti då, så har svenska klubbar inte kunnat värva in spelare. Nu har ni kunnat vara med om internationella lagen och värva till den 31 augusti. Vad skulle du säga om den förändringen? Gillar du det? Och vad är fördelarna? Det finns väl kanske fördelar med det, eller det gör det ju självklart. Nackdelarna blir väl, skulle väl kunna bli, det har inte blivit det för oss i alla fall då än i sommar. Men det blir att man, i och med att det blir så pass lång tid så finns det ju möjlighet att göra saker under längre perioder. Det kan väl få en påverkan att det kanske känns lite grann som att man liksom får bygga om truppen en gång till. Det räcker inte alltså med ett långt fönster, utan du har liksom två längre fönster där det blir två, där det kan bli större omgrupperingar i trupperna. Och nu har det inte blivit det i vårat fall, så att det har väl inte påverkat oss eller mig särskilt mycket. Vad har Hammarby för målsättning inför hösten då? En ganska tuff start och sen tyvärr, trots att ni gjorde ett väldigt bra kvalspel då mot Twente här, så åkte ni ur Conference League. Men nu känns det som att ni är på gång igen. Hur ser tankarna ut inför hösten? Men tankarna är väl att bygga vidare på det som vi har byggt upp här under sommaren, organisationen i spelet eller laget, formationen på laget, fått bra effekt på att göra det, samtidigt som det är många unga spelare som har fått mer förtroende, mera speltid och liksom bygga vidare på det med att spela unga spelare, att fortsätta och ha en stabilitet i spelet och vinna flera fotbollsmatcher. Så det kommer bli tufft, men jag tror inte att den där fjärde platsen kanske är helt omöjlig. Nej. Vem tror du blir Hammarbys nästa storförsäljning? Oj. Ja, då skulle jag nog säga att det... Jag har väl kanske tre namn där som är lite närmare. Det är väl antingen Viktor Djukanovic, Josef Rabi eller Nathaniel Adjei. Mm. Intressant. Kanske kan bli aktuellt redan i januari då. Det är nog inte helt omöjligt. Nej. Bra, Mikael. Kul att få snackas vid. Du får gärna komma hit till studion någon morgon också. Hade varit väldigt intressant att höra mer. Det kanske finns mer tid nu då när det lugnar sig lite. Ja, det vore trevligt. Ja, bra. Gärna. Då säger vi så. Toppen, Mikael. Och lycka till nu. Ja, sådär då. På söndag. Men sen kan ni få gå bättre. Tack för det. Tack för ha det bra. Hej. Ha det bra. Tack. Hej. Mikael Hjelmberg alltså. Sportchef Hammarby. Vi gör som så att vi går på ett kortare reklambreak. Mm. Och när vi är tillbaka då har vi med oss Stefan Andreasson. Välkomna till ännu ett avsnitt utav världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Den här ligan har flest borta vinster. Lyssna på den här 0-1-matchen, men vilken är det? Tyneware derbyt i Newcastle 21 december 2014, precis innan målet. Fantastiskt, Marcus. Det är helt rätt. Det var allt. För den som vet mest vinner mest. Sådär då är vi tillbaka i fotbollsmorgon där vi speeddejtar med allsvenskans sportchefer och tränare. Näst på tur är Stefan Andreasson. Han är väl inte riktigt inne ännu på länken, men han kommer alldeles strax. Det går undan här. Mm. Högt tempo. Det gör det verkligen. Trevliga herrar. Ja, verkligen. Väldigt, det är kul. Bristande wifi, men karisman är jämn. Men det känns som man, jag har inte varit på sån själv någon gång, men ibland så dyker upp på internet så här sushi-restaurang där du kommer på ett rullband. Så man får bara plocka, så här, man får vara snabb. Så, det är gott, men det är också lite stressigt. Ja, lite så är det. Så man får vara skärpt. Ja. Verkligen. Man vill ju stanna vid vissa frågor lite längre. Mm. Men jag skulle vilja prata mer med Mikael Hjelmberg, för de gör ju, det känns som att klubben går mot en liten annan kurs nu med tanke på att de har framgångsrikt mot FF och att de får fram väldigt många unga spelare och att de kanske har gått lite snett på sina etablerade värvningar och att de släpper spåret lite kanske. Vi får se. Och vilka som ska vara etablerade värvningar, alltså jag menar, titta på de unga spelarna nu som spelade i HTFF för så sent som ett år sedan eller redan i år, alltså Marcus Karlsson, Hammar, Erabi, de är ju bärande spelare i idag. Är det så lätt som att man kan säga att HTFF var ett jävla succéprojekt? Ja, så är det. Kan folk gapa hur mycket de vill? Ja. Och det skulle man nog göra gapa när det skedde, men succé för Hammarby. Ja, så är det. Sen har de
Vad sa du? Som Conference League. Ja. Man gapar och gapar. Ja, du, precis. Du är bra där. De har ju plockat in en del afrikanska spelare som de har satt i HTF, men de har ju inte riktigt liksom lyft än. Nu lånar de väl ut Fofana och sådär. Alltså ett spår de tidigare fått väldigt mycket träff på i. Just det. Odilon och... Men sen har de Erabi, ska de sälja, men det känns som att de har redan ersättaren i Gül där. Ja, nej, men han gör ju bra i HTF, gör mycket mål och sådär. Sen kan man ju inte förvänta sig då att allt ska bara bli träff, utan det kommer säkert vara någon spelare de tar upp som har det tufft och inte går så bra. Nej, men kul som ung spelare har den möjligheten, ja, att man har ett steg till som är så pass nära. Jag förstår verkligen, för det är ju sådär, men hej, vi vill värva dig från Hammarby, men du kommer få börja med att få mycket speltid här i HTF i Diponet. Är det väldigt nära till att du gör det bra där, kolla på de här exemplen, då får du spela i... Montande Majed och Kasper Eklund i fjol. Ja. Mycket speltid. Ja, men ser du. Då har det blivit dags att ringa till serieledarna Stefan Andreasson nere från Elfsborg. Han är ju dock inte sportchef. Utan det är väl klubbdirektör, Stefan, som vi ska benämna dig som. Ja, klubbchef. Klubbchef. Är titeln, om det nu är så viktigt. Men det kan det vara ibland. Ja, kanske. Det kan det vara. Inte just idag. Nej, men titeln serieledare, den trivs du med, va? Ja, det kanske inte man är bortskämd med. Så det hoppas boråsarna och älvsborgarna njuter. Mm. Vad talar för att Elfsborg är där efter 30 omgångar? Ja du, man tänker inte så långt, men vi har väl skapat någonting som känns bra på alla sätt. Inte minst Timmy Thulin och staben och grupperna av spelare och sådär. Så visst, vi har varit bra och vi kommer nog vara bra ända in i mål, så får man se. Men visst, vi är ju med på allvar och det är häftigt på alla sätt. Känner du och Jimmy att ni har gjort tillräckligt den här sommaren för att se till att Elfsborg ska vara med och utmana? Jag vet inte. Ja, Jimmy är nog likadant. Jag tror man aldrig känner att man kanske gör tillräckligt. Men ångrar absolut ingenting tillbaka. Det blir ju, ja, försöker göra det som är bäst för Elfsborg och för att vi kan vara med. Sen är ju det en speciell värld med vår chef och vår ledare där alla vill iväg. Det tror jag är ganska unikt. Det tror ju inte alla, men alla utom Hult, Larsson, Holmén, möjligtvis då. Så det är ju en utmaning. Jag hade inte klarat av att vara tränare i 5 minuter, tror jag. Nej. Men skapa en grupp som ändå kör och så. Och vi delar ju ambitionerna med spelarna. Det är klart att vi har många som kommer ha utlandskarriärer. Men just nu, det var skönt, det stängde igår. Även om det lever i andra ligor och sådär. Men nu har vi en grupp som ska köra ända in. Är det irriterande som klubbchef när man ska göra spelarförsäljningar, till exempel i det läget ni är i nu? Ja, men om vi tar Gustav Lagerbielke som exempel, jag menar han säljs på rekordtrumma, men i andra sidan myntet så finns det nu. Ja, det dog när det ringde någon. Är det så illa? Ja, okay. Ja, nej, men jag tar det igen då. Är det irriterande för dig som klubbchef? Jag tänker att så här, spelar billig väg till Europa. Om vi tar Lagerbielke som exempel. Ja, visserligen är det rekordsumma för er, men ni har ju också på andra sidan myntet står liksom ett SM-guld. Alltså jag tänker för spelaren liksom, som kan få uppleva det. Nej, men alltså vi delar ju de ambitionerna. Det vill säga vi har samma ambitioner som vår spelare, göra resa och sen gå på rätt sätt till rätt klubb, seriös klubb och som betalar och så hög nivå som möjligt. Så det vi har vettiga diskussioner och det hade vi med Gustav. Jag tror han i efterhand är ganska glad att vi sa ju nej för 2 månader sedan till en mindre klubb, mindre liga, och så blev det Celtic. Så då är vi de första och önskar lycka till, och vi har haft sådana mycket diskussioner. Det är väl det jag menar med ett längre fönster, så blir det diskussioner ända in i typ eller igår och sådär. Men vi har vettiga diskussioner och oftast bestämmer det ihop när det är dags. Så vi delar ju det. Det är ju det som är Elfsborgs grej på något sätt. Att kom till Elfsborg, maxa vid massa matcher och sen går vi iväg på rätt sätt. Och är redo när du väl går ut. Det är inte alla som är där, men jag tror vi har rekord på 90%. Men du, vilken häftig försäljning, Gustav Lagerbielke. Det är en rekordförsäljning, va, för Elfsborgs del, och då har ni haft otroligt många skickliga, framförallt, eller ja, ni har haft både defensiva, men många offensiva spelare, och de brukar ju i regel gå dyrare, men Lagerbielke är väl rekord?
Det där med transfersummor eller pengar i media, det kan bara, det stämmer aldrig. Nej, okej. Så det där, och sen mäter ju inte, om du pratar för oss, vi mäter inte våra transfers, rekordtransfer i siffror, vi mäter det efter hur mycket procent du får ut av den omsättning som köper. Det är okay. Mer relevant. Men utifrån det så betalade Celtic med 1, 6 miljarder i omsättning, utifrån procent försvarare så betalade de marknadsmässigt. Ja, du ser nöjd ut i alla fall. Mm. Nej, nah, men jag är glad för Gustav och den resa han har gjort hos oss. Det ger, ja, det är vår grej på något sätt. Och sen kunna ersätta, vilket vi har gjort, och fortsätta vinna förhoppningsvis. Mm. Hur märks det på stan, er tabellplacering? Är det kvittrigt? Är det fler som är ute och äter glass i solen? Eller så här, vinkar man till varandra? Eller så där? Ja, nu skiner ju solen alltid i Borås. Alltså det är förmodligen glassparty nu. Nej, men jag tycker vi har haft någon, ja, det har ju varit pandemi i och för sig, så man kanske har glömt hur det var innan den. Men vi har, inte minst på arenan syns det, med vår Älvsborgsläktare har ju vi aldrig haft så mycket folk på vår Älvsborgsläktare, supporterläktare, till och med mer än guldåren. Och sen börjar, vi har en hyfsat stor, brutal arena, så tv brukar alltid gnälla på oss. Men vi är på väg mot 9000 i snitt och bra stämning. Och det är väl så, vi är ju en fotbollsstad, så det är klart alla bryr sig om Borås, inte alla men väldigt, väldigt många. Så det är väl en, som jag sa, jag hoppas Borås och Älvsborg njuter nu. Mm. Det kanske inte bara jag själv hinner göra i och för sig, men det är säkert så att många är glada att prata Älvsborg i fikarummet just nu, och det är bra. Ja, härligt Stefan. Vi måste vidare till Bosse Andersson här som väntar. Du, vilka vinner SM-guld då, avslutningsvis? Åh, herregud. Tack. Älvsborg givetvis. Ja, härligt Stefan. Inte nu... Djurgården. Nej, det är bra. Då tar vi det med Bosse. Tack Stefan, och lycka till nu med hösten. Tack så mycket. Tack, hej. Det blev korsdragna fönstret över öppet, så han var lite snorig. Bosse Andersson har vi med oss nu. Jag tror att han är någonstans vid sitt sommarställe i Norrtälje. Hörde du den där passningen, Bosse, från Stefan? Det blir inget guld för Djurgården. Nej, det var bra. Jag hörde inte vad Stefan sa, hörde vad ni sa. Det kanske var bra det. Ja, du, är du uppe i Norrtälje? Ja. Ja, där trivs du. Absolut. Mm. Här är fint. Ja. Då räcker det bara, men det är inga problem. Nej. Det här lite. Ser jättetrevligt ut. Du, det blev lite aktivitet från Djurgårdens sida igår. Och det har ju varit en del aktivitet mot slutet, framförallt då på utsidan. Jesper Lövgren lånas ut till Brommapojkarna. Lite överraskande, tycker många. Ja, det förstår jag. Att det var lite reaktioner på det. Samtidigt så är det... Vi skulle skala truppen lite grann, och vi har bara ett uppdrag att vi har bara 9 matcher kvar, och vi har en bra bredd i truppen. Sedan så diskuterar man med alla spelare vad som är en bra lösning. Sen kanske det var igår morse, så kanske inte Brommapojkarna var högst på hans önskelista. Som vi har jobbat mot, vi har också jobbat med Carlos. Så blev det som det blev. Det var liksom, det blir ju skarpare när transferfönstret stänger och timmar är. Och så fanns det ett klart intresse från Brommapojkarna, och det är ju, ja, vad är bäst här och nu. Jag känner mig trygg med det lag vi har, att vi klarar oss och göra de här 9 matcherna på ett mycket bra sätt. Vi har 4 bra mittbackar, vi har någon ung som knackar på dörren som måste också kunna vara med i vår verksamhet. Jesper vill spela matcher, och det är större sannolikhet att han gör det i Brommapojkarna än Djurgården, fler spelminuter, och det fanns lite andra utländska intressen. Men jag känner mig väldigt trygg i mitt beslut. Det är bra för Jesper och en bra klubb som han kommer till. Så att vi hade gärna velat haft kvar han, men vi måste ha någon typ av konkurrens i vårt lag, och nu kommer konkurrensen vara att vi hanterar det med de spelarna vi har. Mm. Var det nära att ni plockade in någon? Nej. Nej? Ni är nöjda med det ni har. Albin Ekdal har ju varit en följetong. Hur nära har det varit under sommaren?
Nej, men det har funnits en kontakt. Sen är det inte alltid tajmingen som är... Vi har ett kanske ett mittfält som är som har lagdelar som har den tuffaste konkurrensen. Vi har haft en kontakt givetvis. Men det blev ingen övergång. Nej, du har ju haft en hektisk sommar. Mycket matcher då med Europakval där också. Och, ja. Det är bara två. Men det är ju planeringen för det och så vidare. Men vad gör Bosse nu då? Vad händer när fönstret stänger? Du unnar väl lite ledighet nu i alla fall, va? Nej, men jag tror också, utan att jag hört Stefan så vet jag att han också sliter på. En övergång tar mycket kraft och energi, och ska man göra det bra så måste man ha... så är det inte bara en kontakt när det gäller sportchefer som har haft ett fönster, har märkt av längden på det, att det har varit dubbelt så långt. Då är man mer utsatt på att kunna släppa spelare, för man kan hantera det. Och det är bara att titta på Häcken eller etc. Men det är ju, de ska vara tacksamma att man kunde parera här ända in till sista augusti som igår. Vi hade möjlighet att göra det förra året fram till den 11 augusti när man går in i gruppspelet. Den möjligheten hade jag velat haft förra året. Men, du gillar det nya fönstret? Nej, men jag tror det var en... Just för Häcken är det bingo när man går in i gruppspel. Mm. Efter signalen så gör man två övergångar igår. Man vet att man går in i gruppspel och den biten. Vi hade ju vårat fönster 11 augusti förra året, mellan 15 juli. Och det är klart att är det dubbelt så långt så blir det många klubbar, oavsett om man är i Superettan eller Allsvenskan, så blir det ju övergångar där du får ta beslut, för du kan parera det på något sätt. Och det tror jag vi alla har känt av, sportchefer i synnerhet, de klubbarna som har haft mycket spelare som har gått, eller attraktiva spelare. Och där sticker väl Häcken ut, Elfsborg ut och Djurgården i synnerhet. Ja, de tre. Då blir det ju mer jobb. Om du släpper spelare så tar du in spelare. Vi har släppt 7 spelare och tagit in 5. Och det innebär ju att man har haft mycket kontakt med många spelare som inte har kommit. Inte har hamnat. Så det är klart att det har varit en intensiv sommar på så sätt. Och visste vi att oavsett fönster så var vi mer utsatta i det här fönstret än vi var i förra. Mm. Nu ska vi ta oss till Ola Larsson nere i Göteborg. Har du någon hälsning? Nej, men han... de är väl på rätt väg. Absolut. Så ska han köpa spelare av oss så får han höja sig. Ja, det låter bra. Bra, Bosse! Då avslutar vi. Jag ska inte rita mig och låna spelare. Nej, jag fattar. Då är det upp med lädret. Passning kring Edvardsen där kanske. Bra, Bosse! Vi önskar dig en trevlig helg. Samma. Hej! Tja. Bra. Från Norrtälje då, ner till Göteborg. Och jag tror att det är direkt från Kamratgården. God morgon på dig, Ola Larsson. Har vi inget ljud där på Ola? Men det kommer nog alldeles strax där, hoppas jag, att vi får in det. Om du provar igen då, Ola. Nej. Inget ljud på Olas länk där. Får vi se varför det inte det funkar då. Är det mutad? Har du möjlighet att kolla där om du är mutad, Ola? Nej. Kanske. Är det någon som är bra på att läsa läppar? Så? Ja, nu behöver vi in en läppläsare. Det hade ju varit bra att ha. Chansa lite. Faktiskt. Ja, chansa lite. 4-9. Ja, exakt. 100 miljoner för Marcus Berg på bordet. Sa han. Vi ser om man går in och ut på länken då. Eller vad som kan tänkas lösa det där. Men köper du förklaringen på Jesper Löfgren? Ja, men det gör jag väl. Eller? Jo, men... in Bosse we trust. Ja, nej, men så här... Man förstår ju honom som vill ha speltid. Ja. Jag har varit mycket in och ut i 3 år nu, liksom. Så, ja. Han släcker väl Djurgården med en
nick där. Ja, men det gör det såklart. Det är redan klart. Ja, det är nästan i Europa. Ja. Jävla liv. Sånt som hör till. Se om Ola dyker upp. Han såg ut att ha det trevligt där, Robin. Jag Bosse, verkligen. Ja, han är inte med min sista fråga där, men vi kanske kan spara den till någon annan rutinerad sportchef. För jag är intresserad av det här, hur snabbt, vad de har för personligt rekord, hur kort in på Vissland som de har sytt ihop en övergång från start till mål. Ja. Det är en rolig intern tävling. Mm. Bra fråga. Men då, vi släpper Ola, men tar oss till Olas gamla klubb. Just det. I form av Brommapojkarna. Vi har med oss Filip Berglund, nämligen. God morgon på dig, Filip. God morgon. Hur är läget? Jo, men det är bra, tycker jag. Lite, men annars är det okej. Ganska intensiv dag igår för BP:s del. Vi pratade just med Bosse. Ni lånade in Jesper Löfgren. Varför gjorde ni det? Men vi har ju haft lite skadeproblematik på just de positionerna. Så att Jesper vet vi vad vi får. Han bor i Stockholm och är en jävla duktig fotbollsspelare. Så att vi spetsar konkurrensen inför en tuff höst. Ja, hur allvarligt tar ni på den här hösten? Ni har ju ändå några poäng ner till sträcken. Och jag tycker att ni står för en fin fotboll. Men ni känner ändå att ni är indragna. Nej, men det gäller ju för oss att samla ihop de här poängen som krävs nu. Vi har ju vad vi tycker ett jäkla bra grundspel. Sen har vi inte fått med oss resultaten på samma sätt som vi fick under våren. Men det lossnar nog. Ja, annars är jag nyfiken också på Alex Timossi Andersson. Som vi har ju tagit del av i Allsvenskan tidigare då för Helsingborg. Då han verkligen gjorde intryck och nu har han varit nere i Holland i Herrenfen. Vad tror ni på, vad ser ni i honom? Men en ung spelare, just en sån profil som vi liksom jobbar utifrån, en U23-profil med en tydlig spetskvalitet i sin snabbhet och fysik. Så att det är ju en spelare vi tror att vi kan fortsätta bygga, men som vi också kan använda kortsiktigt. Så att både kort och långsiktigt och en bra ålder. Hur ser du på det med åldersstruktur i truppen? Alltså vill ni värva yngre förmågor ju högre upp de spelar på planen, till exempel yngre spelare på offensiva positioner? Alltså det är ju svårt. Vi har ju diskuterat det där och det är ju liksom lite så här lyxproblem att sitta och så här, men vart ska vi ta in spelare? Alltså nu har vi ju liksom en central linje som är lite äldre kanske, och så har vi lite yngre på kanterna och där fram liksom. Jag tror vi har väl näst yngst trupp av de spelare i Allsvenskan just nu i alla fall, så att vi är väl yngre i år än vad vi var förra året när vi vann Superettan. Så det är lite kul. Ja, verkligen. Avslutningsvis då, hur nära var det att ni släppte Samuel Lidholm till AIK? Det var inte nära alls, utan Samuel är så fundamentalt viktig för vårt spel och i gruppen, och vi har ju liksom fört dialoger med honom om att förlänga avtalet här, men liksom, vi är väl överens om att han ska liksom gasa de här matcherna som är kvar och studsa vidare sen liksom. Ja, för jävligt, men jag köper det. Tack så mycket Filip för att du var med. Tack själv. Hej. Ja, bra. Drar vi ner en sväng till Göteborg igen, va? För jag tror att vi ska med oss Ola Larsson. Vi gör ett nytt försök. Tjena Ola! Ja, nu funkar det jättebra. God morgon, och du har ju haft ett tufft, eller tufft, du har ju jobbat hårt det här fönstret. Hur summerar du det? Ja, det har varit mycket, det har varit väldigt mycket jobb. Man ska vara ärlig. Vad är du mest nöjd med? Jag är mest nöjd med dels det jobbet som våra tränarstab gör. Jag tycker att de har gjort ett enormt fint jobb genom hela tiden här. Styrt upp bitarna genom att få en väldigt fin tydlighet i det vi gör och liksom tydliga roller i personalen och tydlig kravställning gentemot spelare. Sen är jag också nöjd över vad den här ökade konkurrensen i laget har gjort med redan, alltså med befintlig trupp. Hur de har höjt sig i den här situationen. Så att, ja, det är de två grejerna jag skulle säga.
Hur stressigt har det varit att verka som sportchef samtidigt som laget har haft det så tufft sportsligt under den här perioden, även om det ser väldigt mycket bättre ut nu? Det är en svår fråga att svara på, för att man pendlar ju liksom i humör väldigt mycket under dagarna då. Men jag tycker liksom att jag sa det inför matchen mot Häcken, att jag var helt lugn, ärligt talat, inför den matchen och trodde att vi skulle vinna med 4-0. Besvikelse liksom alltså då? Vad sa du nu? Då blev det en besvikelse alltså? Ja, jag blev lite besviken och spelarna var också besvikna. Ja. Men nej, på skämt åsido, det var faktiskt en... Du vet, att ibland så när du utsätts för stress så kan det vara negativt. Men i det här fallet så upplevde jag att det blev liksom tvärt emot. Att du fick en väldigt positiv känsla och kunde gå in starkt inför den matchen. Och jag trodde faktiskt att vi skulle vinna med 4-0. Det är liksom den känslan som vi har i truppen just nu. Att det är ett fint tryck i verksamheten. Ja, det märks ju på resultaten. Några av värvningarna har vi redan sett. Santos och Mukkulis ser ju jättebra ut. Men så kom det in en kille från Atalanta här också i form av... Är det Victor Perez? Ja, eller David Perez. David Perez är det. Sorry. Nära. Berätta om honom. Det är en intressant spelare som jag har följt länge. Han är ju nu väldigt lång då, 1,90 för att vara en offensiv innermittfältare. Så... Väldigt fina fötter, bra blick för spelet, duktig en mot en. Kan vi bara få in honom i vårt försvarsspel här, så tror jag att det kan bli väldigt intressant att följa. Och hur ser dealen ut med honom och Atalanta? Med honom att... menar oss och Atalanta? Ja, men precis. Och upplösningar. Har ni möjlighet att få köpa honom längre fram också, eller? Ja, herregud ja. Nej, men det är ju, tanken här är ju att eftersom han inte har spelat så mycket seniorfotboll så vill vi få in honom i vår verksamhet och känna av lite här hur det känns. Och det är ju från hans sida också. Men tanken är ju liksom att vi hoppas ju att det ska gå bra och att vi ska få över honom här till IFK Göteborg sen inom eller efter låneperioden. Hur viktigt har det varit för er att trots i den situationen ni varit att inte, eller som ni är i visserligen, men att inte låna in spel utan att värva spel och köpa spelare? Jag tycker inte alltid att det är superviktigt. Om man tittar på, vi har ju två spelare här som vi har inne på lån. Då med, eller egentligen tre, det är en spelare som ni inte pratar om så mycket. Selmani har ju kommit in, han är på ett lån och han har ju kommit in och bidragit med enormt mycket. David är inne på lån. Är inne på ett lån också. Och de här spelarna, alltså om du träffar rätt i personlighet så kan de ju bidra enormt mycket trots att de inte är köpta så att säga. De första spelarna var viktigt att det skulle vara våra, men sen efter det så tyckte jag inte att det var så viktigt. Du, på utsidan så trodde ju många att Eman Markovic skulle lämna, men han är väl kvar i klubben. Vad är det senaste kring honom? Det senaste är ju att fönstret är öppet på andra ställen i världen, så att vi ska sitta med Eman här nu på morgonen, så får vi se hur han ställer sig till de möjligheter som finns till honom. Du är 13 år äldre än mig, men ser nästan yngre ut. Har du några konkreta några 13 tips? År yngre. Ja, du är 13, vad sa du? Ser 13 år yngre ut. Ja, exakt. Ja. Ja, det ligger till min nackdel många gånger, för att folk liksom de vad ska man säga, ibland är det så att i vissa roller så behöver du se ut på ett visst sätt. Och det har jag emot med. Men det börjar komma lite grått hår på sidorna, så att jag hoppas att det ska växa på sig lite. Så jag kanske kommer i kapp om ett tag. Lyxproblem. Ja, man trodde kanske att det skulle dyka upp fler gråa hår efter den här sommaren då. Men med tanke på att det har vänt då, så ser det ju yngre ut än någonsin. Ja, det har ju inte vänt då. Så att, utan vi har ju liksom en väldigt tuff höst framför oss. Och jag tror liksom att om vi springer runt här och tror att saker och ting... har vänt, så är vi nog helt fel ute. Utan det behövs fortsätta jobba här. Ja, helt rätt. Bra, Ola. Då tackar vi dig så mycket. Och bra teknik löser sig. Och lycka till nu i höst. Ja. Stort tack. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej. Tack, hej. Ja, Ola Larsson som ju står för ett bra första fönster. Ja, verkligen. IFK Göteborg. Ja, de har verkligen fått träff på många av värningarna. Ja. Så...
Och även om, alltså jag fattar att de inte kan gå ut och säga att det har vänt så, men det har ju vänt ändå, alltså det ser ju mycket bättre ut. Sen om det räcker, vilket vi tror, du tror kanske inte det, men jag tror det, det återstår ju sig. Och då räcker? För att hänga kvar. Ja, men det kommer jag. Ja, men du förstår att de var. Man hade ju velat fråga också hur speeddatingen var resultatet. Ja, verkligen, vilka sköter det bäst? Ja. Vi är lite snällare i vår speeddating, ja, kan jag tänka mig, ändå. Ja. Jag har ingen dålig att säga om honom. Nej. Om vi ska säga en bra och dålig egenskap. Ja, precis. Nej, du var ju på honom med hans unga utseende. Ja, och det är ju en komplimang. Mm. Eller hur? Verkligen. Fabbe lite lik Pavard. Tänkte på det nu när han gick över. Ja, kanske. Ja, men lite samma frilla här. Det är också en komplimang. Pavard, för mig är han ju... Alltså han sa ju att han var för snygg för att spela i världsfotbollen. Sa han det? Ja, han sa att en anledning till att folk inte räknar mig som den bästa högerbacken är för att jag är för fin. Oj, mjukt. Ja, det är väldigt stiligt. Ja. Men... Har du sagt något liknande? Eller? Ja, det var därför jag inte gick hela vägen. Nej, precis. Norisk pojk. Därför är du... Jag har glömt bort faktiskt hur han ser ut. Som dig. Mm. Okay. Och Woody. Ja, en blandning. Ja. Vi ska se här. Vi har en utmaning, tror jag, i att vi ska lösa Thomas Berntsen. För att det har varit lite strul med det tekniska här. Men vi får se här om han dyker upp på länken. Normen och teknik, det kan vara lite småstökigt. Men där har vi en annan sportchef som har fått slita. Och det var ett AIK som jagade lite håll men fick nej. Och sålde Bilal. Men ersatte med en annan typ av spelare i form av Celina. Mm. Vad har du på honom? Nej, ingenting. Nej. Jag noterade inte ens. Du noterade? Du visste inte att det var det? Nej, okej. Bergsant Celina då är norsk. Han är norman och från Kosovo. Okay. Där har du mixen. Man spelar för Kosovo. Landslaget där 33 landskamper kommer senast från Dijon. Mm. I franska tredje divisionen. Eller tredje till och med. Ja, då. Visst. Mm. Men har ändå ett ganska okej CV. Men det var såklart, det kom upp lite klipp igår då. Mm. Och då han gjorde mål mot Manchester City. Där! Ja, men den är bra. Ja. Den är riktigt bra. Nej, säger du. Är det den spelaren som är mest förknippad med ett mål? Alltså den han kör mot Argentina. Otroligt mål. Ja, det är helt otroligt. Otrolig match. Ja, det är. För Frankrike vänder och vinner 4-2. Och då är det ändå en annan Frankrike-Argentina-match som är bättre. Ja. Ja. Det är rätt sjukt. Nu har det löst sig. Vi säger god morgon och varmt välkommen till AIK-sportchef Thomas Berntsen. Tusen tack. Du, hektisk dag igår. Ni gjorde klart med Bergsant Celina sent in på småtimmarna. Berätta, vem är det? Bergsant Celina är en spelare som är född i Norge. Han har varit här i sina unga år, men han reiste väldigt tidigt ut till Manchester City. Han har haft en väldigt fin karriär i olika klubbar i sin unga ålder. Han är en bereist kar, trots att han bara är 26 år, men har haft en flott karriär till nu. Och så har det stått lite grann stille nu den sista tiden på grund av ett dåligt klubbvalg, och nu har vi haft möjligheten till att hämta han till AIK. Så det är vi väldigt, väldigt förnöjda med. Det är en offensiv spelare som har väldigt goda kreativa evner, bra individuella färdigheter och kommer att bidra med det i vårt lag utöver hösten. Var tror du att han kommer spela främst i AIKs formation? Nu är det ju så att vi har en bra tropp från förra, så han hamnar ju i en god konkurrenssituation. Vi har ju sedan ferien nu har vi väl 1,5-1,6 poäng i snitt, och vi har tänkt att förbättra det snittet, så han kommer in i en god grupp från förra, så det, nu är jag färdig med den jobben, så nu är det upp till Henning och konkurrenssituation till att bestämma vem var han ska spela in i laget. Ja, när är han spelklar? Skulle han kunna vara redo att spela mot Hammarby redan på söndag? Ja, det kan vara möjligt att han är med mot Hammarby till söndag. Och så är det som jag säger, vi har ett lag som vann 3-0, en god kamp sist gång mot Varberg, och det är en tuff konkurrenssituation, så det är inte någon röd löper in i laget här, det är det inte, men vi är glada för att vi har fått enda en god kvalitetsspelare in i AIK. Ni har ju sålt en startspelare på det centrala mittfältet i form av Bilal Hussein, men ni har inte ersatt honom. Hur har tankarna gått kring det? Det har gått lite grann i förhåll till vilket behov vi har vurderat att vi har i laget, och
Vi har alltid, det er alltid vanskelig å begynne å ramse opp spillere, for man glemmer noen, men vi har Abdi Hakim, som har vært veldig bra i trening og veldig bra i innhoppene sine. Vi har stor tro på han. Vi har Keita, vi har Magashi, vi har Jimmy Durmas, ikke minst, og vi har en Dino Besirovic som kan spille sentral midtbane. Så vi føler at vi har bra dekning der i troppen vår, og vi er nødt til og vi håper at Abdi Hakim også, som sagt, da tar opp hansken og prøver å gjøre den plassen der til sin. Hur vill du summera ditt första fönster, och jag tänker på framförallt nyförvärven som har kommit in, alltså det är väldigt många utländska spelare. Hur har ni liksom analyserat det, att ni har gått mycket på ett utländskt spår? Ja, och ja, jag kan si dessvärre kanske, men i sommarvindu så är det ofta sån, alltså det är de svenska spelarna är under kontrakt, som alla vet, så, och det är en dålig skjult hemlighet att vi prövade att få Samuel Leach från BP till oss. Det klarte vi ikke. Det er vrient å skaffe svenske spillere. Vi har jo fått Anton Saletros til oss, som er en topp profil for oss. Vi kommer nok til å se mer internt i Sverige i januarvinduet, uten at vi skal binde oss til det, men det kommer til å være mer fokus på det markedet i januar måned. Det kommer det til å være, men vinduet til nå, det var viktig for oss å få inn spillere tidlig. Snitt i AIK var vel 0,5-0,6 i snitt i vårsesongen. Det var viktig at vi fikk etablert treningsgruppe, enda tøffere konkurranse, så vi fikk en masse Tykosen og Dino Besirovic veldig tidlig. De var veldig bra i starten. Altså de skårte mål, de preget laget vårt. Og så var det var litt unfair mot dem også, for de kom rett fra paraplydrinker på ferie og ble kastet rett inn i 90 minutter. Så det er naturlig at de har fått en liten reaksjon nå, men er på vei opp igjen. Og så har vi fått inn Pitta, som har skårt 4 mål på 5 kamper. Vi har Anton Saletro, som jeg mener er en av Allsvenskans beste spillere. Vi har fått en Tidemann Hansen nå, som er en veldig rutinert midtstopper. Det har vi sagt hele veien. Vi er veldig fornøyd med de midtstopperne vi har, men de er litt skadeutsatte, dessverre. Så vi måtte ha inn en litt konkurranse der. Og nå sist, men ikke minst da, Bersan Selina, som bidrar til at vi får enda mer kreativitet fremover i banen. Så er det noe en gang sånn at noen prater om pengebruk, noen prater om diverse sånne ting, men vi har underveis i sesongen solgt noen spillere her også, så vi kommer ganske greit ut økonomisk dette vinduet her. Altså vi gjør det selv om vi har brukt noen penger, ja, men vi har finansiert opp en del gjennom salget. Mm. Samuel Leach 12, han har utgående kontrakt. Kommer ni hålla kontakten med honom här under hösten? Utan att avslöja för mycket så är det en profil vi önskar, som sagt. Vi önskar att föryngra oss ända mer i troppen, spelare med ambition, spelare som har och kan träna mycket. Så Samuel är ju den kategorin, så får vi se hur han behov är. Alltså jag nämnde Abdi Hakim som plötsligt kanske växer in och kan bli ett klart förstaval i den rollen där. Det får vi se på, men unge, relativt unge svenska spelare är självklart väldigt fokusområde för oss i nästa vindu. En ung spelare som är på uppgång och som jag antar att du har som nästa prioritet att skriva kontrakt med, det är Jona Kusiasare. Håller du med? Ja, det är riktigt. Jona har en kontrakt som drar sig över 2,5 år till med AIK, men det är riktigt att vi är i en process nu som gör att vi prøver å forlenge den litt, men det er begrenset hvor lenge du kan forlenge den på grunn av alderen hans, så det er jo ekstremt spennende, og nok en gang både gi kredit til BP, som har vært med å utvikle spilleren, men også vårt eget akademi som har vært med der, men ikke minst spilleren selv, som er et fantastisk talent. Det blir spennende å følge hans reise fremover, det blir veldig, veldig spennende, så hvem vet hvor det ender. Mm, spännande. Du ska få semester nu. Det vet jag att du har längtat efter. Vart åker du? Ja, det blir nog någon dagar ute i det stora utland, som det heter. Så, men
Men det er noe en gang sånn at, nå prater jeg fælt, men altså, jobben min er ikke bare transfer window, det er å være med og utvikle treningskultur og være på Karlberg hver dag også, så det er ikke sånn at nå har jeg ferie fram til desember, nå blir det enda mer intensivt i forhold til den andre delen av jobben her, så dette er en livsstil, det er frivillig å jobbe i fotball, og det er frivillig å jobbe i AIK, så vi får stå på så lenge vi orker, og så får de andre ta stafetten etterpå. Här är bra, Thomas. Men du heter det window på norska också? Ja, alltså det heter, alltså det, jag är överraskad över att du har skönt något som helst, för jag känner att jag är mitt i utlandet varje gång jag är i Sverige, för det har tungt för norsk språk har jag skönt, men det heter transfer window, det vindu fönster, alltså det vi brukar nog mycket transfer window, det är vi, alltså vindu på norsk. Det är just det. Ja, det är bra. Då har vi lärt oss det också. Mm. Tusen tack då, Thomas, och lycka till med hösten. Tusen tack. Hej. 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 Har vi bara en sportchef kvar? Du ska gå, va? Ja. Yes, då tackar vi Robin Berglund. Tack snälla, hörni. Och så önskar dig trevlig helg. Och så säger vi god morgon och varmt välkommen till den kanske mest framgångsrika sportchefen av dem alla det här året. Martin Eriksson, BK Häcken. Vi säger först och främst grattis då till avancemanget igår. Är du lite tung i huvudet denna morgon? Tack. Ja, det tror jag väl. Ja. Jag tycker väl att sömnen har inte varit den bästa kanske. Nej, okej. Okay. Det tar jag gärna. Nej. Ja, det förstår jag. Blev det några öl igår efter matchen? Ja, det blev lite bubbel och lite vin. Ja. Kanske en öl till och med. Ja, vad trevligt. Vad trevligt. Helt rätt. Du, vilken häftig match det var att se igår. Du som sportchef och alla ledare måste väl känna att det var... Med hjärtat i halsgropen, ni var ju bättre, men det var ju mycket fram och tillbaka. Och vi har skrattat gott här i studion åt det helt sjuka gula kortet på Sadiq när han blir kapad. Men som de rätta via VAR. Vad säger du själv om den situationen och matchen? Ja, nej, det var ju, alltså, det är ju en otrolig arena. Där det blir en väldig stämning och liksom sitter tätt på med 20 000 britter på det sättet som lever sig in varje gång de får ett inkast eller en offensiv. På något sätt det gamla klassiska laget kommer över halva plan eller slår en boll mot mål. Så att det blir hela publiken hela tiden. Och, ja, det blev ett rätt högt tempo fram och tillbaka, men jag tycker att vi klarade väldigt bra, måste jag säga. Det var en... Ja, ska man säga. En vuxen match som Per Mathias brukar säga. Men ändå på vårt sätt. Så jag var otroligt stolt över det vi gjorde. Så att jag kände mig faktiskt ganska lugn igår på något konstigt sätt. För det kändes så, jag vet inte, det kändes så fokuserat och så liksom genom hela laget innan match. Så att det var en häftig känsla. Men hur det... Sure. Ja, men Sadiq där, vad man ska följa, det är så svårt att se, för vi satt ju väldigt långt ifrån. Okay. Och får inga tv-bilder efteråt på det sättet. Men han tog ju faktiskt, båda straffarna tog han för filmning och sen gjorde han om det. Så. Mm. Ja, och det var ju faktiskt rätt på båda, måste jag säga. Sadiq då, som väl lämnar klubben idag, va? Det kan nog bli så, ja. Ja, precis. Men vilken match han gör. Vi trodde att ni skulle ersätta honom med Chilufya. Men så blir det inte fallet, eller? Vi får se. Ja. Hur fallet blir. Ja. Okej, har inte fönstret stängt? Har ni så mycket pengar att ni kan öppna fönstret? Jag kan ja, det tycker jag ni har rätt till. Eller har vi fel dag? Eller? Ja, det kanske är det. Ja. Nej, öppna inget jävla fönster, det orkar jag inte. Nej, jag förstår det. Det är väl skönt med lite ledigt nu. För det har ju varit en väldigt händelserik sommar för er. Hur summerar du allt? Ja, när jag sa det, man borde föra dagbok faktiskt sådana här gånger. Nej, det har varit en otroligt händelserik, hektisk, mentalt tuff sommar på många sätt som inte jag har provat innan. Givetvis värt allting med tanke på utgången av den, men
Ja, nej, det var första gången vi provar den här längden på ett transferfönster under sommaren. Och vad säger du om det? Europaspel. Vad säger du om långt? Vi måste ha det. Det måste vi ha. För att följa med, det är inget snack. Nej. Bra. Igår så kom ju Oso från Slavia Prag. Vad säger du om honom? Nej, det är ju en väldigt skicklig mittback som vi givetvis känner väldigt väl och ska bli kul att han får komma hem och representera oss på riktigt, om man ska säga så. Förra gången så var det ju rätt mycket utlåning och en del träningsmatcher, men inte så mycket officiella matcher. Sen dess har han gjort det otroligt starkt. Så det ska bli väldigt kul att följa. Ja, intressant. Du, vad hoppas ni på för lottning här nu då? Till Europa League. Det är ju ett par riktigt mäktiga lag. Jag har ju sett att Liverpool finns i pott 1. Är det för svårt? Eller känner man att man bara vill till Anfield? Nej, men det är väl kul att få något sånt. En sån riktig bomb, det tänker jag. Som drar publik och som blir något extra för hela grejen. Så att jag har faktiskt inte, jag sitter och diskuterar mycket. Jag har inte knappt titta på vilka som är möjliga, men jag vet att de är, jag vet att Roma och att egentligen alla lag i första grupp är väl egentligen den typen av lag, så att det ska bli spännande. Ja. Och allsvenskan då, jag antar att det är stort fokus där med. Ja, absolut. Vilka vinner guld? Ja, vi ska i alla fall göra ett försök, så får vi se om vi lyckas eller inte. Ja. Härligt Martin, så får vi se om ni öppnar upp fönstret och tar in Chilufya här under dagen då. Det verkar som att det finns ett kryphål. Ja, häftigt. Då ska vi grotta det allt i det sen, hur det gick till. Ja, det är bra Martin. Stort tack för denna morgon. Grattis till igår och lycka till med hösten. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Bra. Ja. Du ska behålla dem där. Vi är klara med speed dating. Ja. Jag är alldeles svettig. Wow. Det har ju varit fram och tillbaka och teknik som inte har funkat. Men vi ska ringa till en ny gäst. Hon går inte under speed dating. För att jag hoppas att vi får prata lite längre med henne. Men det är ju nog dagens mäktigaste gäst ändå. Det är ju faktiskt som så att... Och Robins idol. Ja, Robins stora idol. Vi ska prata om det alldeles strax. Vi brukar ju slänga oss med ordet multibegåvning i det här programmet. Fabbe, du har fått en titel någon gång lite felaktigt va? Måste jag säga, med all respekt. Men med den här tjejen så är det faktiskt så att det är ingen underdrift. Utöver då F19 EM-guld, OS-silver och VM-brons så är den här tjejen, har hon vunnit VM-guld i bandy för F17. Och i sommarens VM-slutspel då var hon tillsammans med Elin Rubensson nog Sveriges absolut viktigaste spelare. Frågan är om hon någonsin har varit bättre. Vi säger god morgon, grattis till bronset och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Filippa Angedal. Tack så jättemycket. Multibegåvning, det har du hört förut va? Ja, jag vet inte. Men man har väl hört lite genom åren när jag har haft två idrotter som jag har hållit på med. Ja. Hur nära var det att det blev bandyn istället för fotboll? Inte så jättenära tror jag, men jag tyckte bandy var jätteroligt. Och det var därför jag höll på med det så länge som jag gjorde. Men i slutändan så var det ändå fotbollen jag ville satsa på och kände att det ändå fanns en framtid i. Mm. Känns som det är många fotbollsspelare som är bra på bandy. Jag menar, Gösta Knisse Sandberg höll på med det också. Det var en gammal referens. Vad finns det för likheter mellan sporterna? För det är ändå 11 mot 11 och sådär. Jag tänker ändå att man kan ta mycket från fotbollen in i bandyn och tvärtom. Jag vet faktiskt inte, men jag har ju spelat med Stina Lennartsson i landslaget i bandy. Mm. Så det är ju lite roligt att spela nu i fotboll också. Men jag har aldrig tänkt på det sättet att det är likhet. Ja. Spelade du inne mitt i bandy också? Central? Jag spelade alla möjliga positioner i bandy. Då var det top forward, det var
allt möjligt faktiskt. Multibegåvning. Ja, precis. Vi ska alldeles strax prata om denna magiska sommar som ni har gett till oss alla. Men du, för en vecka sedan då, så sprang du in i Robin här, Berglund, som är en... Han har precis lämnat tyvärr, men han är ju en ordinarie panelmedlem hos oss. Jag vet inte om du kommer ihåg det, för jag antar att det är ganska många som vill kliva fram och ta bilder med er just nu. Men här har vi bilden, jag vet inte om du ser det. Minns du det här att Robin från oss var fram och hälsade? Ja, men absolut. Ja. Det minns jag. Han var en av få som vågade sig fram, så det var roligt. Ja, men märker ni så här nu när ni är hemma att det är liksom vad ni har åstadkommit? Att det är ett enormt stort intresse kring er prestation och damfotbollen i stort? Ja, men det tycker jag att man märker, att intresset har blivit större. Men sen tycker jag att det var svårt att förstå när man varit på andra sidan jorden liksom, hur intresset har varit här i Sverige. Så man har ju fått lite skicka till sig så, men jag tror ändå inte man förstår liksom, hur intresset har varit. Så när man går på stan och så där och folk kommer fram, så blir man ju chockad, för man är ju inte van att folk har koll på det liksom. Mm. Med lite distans då till mästerskapet, hur går dina tankar och känslor? Ni förlorade ju väldigt surt semifinalen mot de blivande världsmästarna Spanien. Men sen nöt ni bronset. Hur ser du tillbaka på mästerskapet? Är du nöjd? Nöjd och nöjd. Jag är ändå nöjd att vi kommer ifrån där med en medalj. Sen så är det klart att det fortfarande ligger någonstans här i bakhuvudet att vi skulle gå till finalen och slåss om en guldmedalj. Men i det stora hela så känner jag mig ändå nöjd att vi åker därifrån med en medalj. Det var ju en del, det var inte så många som trodde att ni skulle gå så här långt. Det var en del frågetecken, haft lite skadebekymmer i olika delar av truppen. Vad var det som gjorde att ni blev så här bra, känner du? Nej, men jag tror att allt har varit så mycket snack i media och folk som pratar, men vi som grupp har ju alltid haft en tro på oss själva och vi vet vad vi kan prestera. Och vi har ju känt i gruppen att är det mästerskap, vi vet att Sverige är bra i sådana matcher och är bäst när det gäller. Så vi som grupp har väl alltid haft en tro på oss själva, och sen har vi det här mästerskapet försökt stänga ut media så mycket som möjligt från vår bubbla. Så det är väl det jag skulle säga är största nyckeln. Mm. Ett brons som sagt. Här är du ute på galej då, tillsammans med Nathalie Björn. Hur mycket festande har det blivit efter bronspengen? Nej, men inte så mycket faktiskt. Men det blev lite festande direkt när vi kom hem och där borta. Men sen har det varit ganska lugnt. Men lite fick vi till ändå. Lite mer än när vi vann EM-guld 2015. Då åkte alla raka vägen hem och hade match typ dagen efter. Var det så? Ja. Ni gjorde det tillsammans? Ja. Ja, mäktigt. Du, hur duktig var Julia? Nej, men hon var bra. Hon var stabil. Ja. Ingen multibegåvning. Jo, du är bra på cykla också. Ja, det kan jag. Har jag insett. Ja. Nej, det var fantastiskt att spela med Filippa. Ja. Jag har alltid tyckte att du är en bra spelare. Du hade alltid så bra koll på vad du var på planen och vad motståndarna var. Så en trygghet att ha framför sig. Förstår det. Vad händer nu då framöver? Är du fortfarande ledig eller är försäsongen igång? Nej, jag är tillbaka i Manchester. Så jag kom måndags, så försäsongen är i full rullning. Ja. Är det svårt att fokusera om liksom, på en försäsong efter liksom, ett sånt stort mästerskap? För jag kan tänka mig att det är en stor urladdning när man kommer hem från ett världsmästerskap. Ja, men det skulle jag ändå säga. Mentalt så är man ju överkörd. Liksom. Den första veckan så sov jag mest, och jag sover fortfarande 10-11 timmar och vaknar upp och är jättetrött. Men sen på ett annat sätt så är det skönt att komma tillbaka också i sina rutiner, träffa laget och börja träna igen och få vardagen på plats igen. Hur trivs du i Manchester, och alltså dels utanför plan men även i klubben? Jo, men jag trivs bra. Såklart nu under våren så har jag fått spela varje match, och det är vardagen och allting blir roligare.
Sen staden är väl inte jätterolig. Finns inte så mycket att göra, så det blir ju mest att man bara är hemma och kollar serier och sådär. Mm. Vad har ni för tankar inför den här säsongen? Vad siktar Manchester City på? Nej, men såklart så är det ju att vinna titlar och gå till Champions League och ja, men vara med där uppe. Så det är det målet är inför säsongen. Mm. Om du så här blickar framåt, vad tror du skulle kunna vara ett tänkbart nästa steg för dig? Är det att vända hem till Sverige? Eller, alltså, det är ju fler konkurrenskraftiga ligor som sprider sig runt om i Europa. Vad har du i sikte? Nej, det är svårt att säga nu. Men jag trivs väldigt bra här i England. Jag tycker att det är en liga som ja, men är väldigt jämn och är väldigt stark just nu. Så jag känner att jag trivs här och jag utmanas ja, med varje match och känner verkligen att jag utvecklas som spelare. Så nej, men med det sagt så ja, trivs jag väldigt bra i den engelska ligan. Mm. Härligt. Du, slutligen då, Filippa. Robin, han avgudar ju er. Det gör väl alla nu efter det här mästerskapet. Men Robin sticker verkligen ut. Och vad säger du om att han får komma över och följa dig en dag i Manchester? Och sen får hänga med på match. Välkomnar honom. Ja, absolut. Ja, vad kul. Han är så välkommen. Ja, vad roligt. Då hälsar vi honom det. Han var tvungen att sticka här iväg på ett jobbuppdrag. Han var väldigt besviken. Tvungen. Ja. Han var för starstruck. Ja, han var för starstruck. Ja. Han blev för nervös helt enkelt. Här hade han ju några öl innanför västen. Så att, då vågade han. Men vad bra, Filippa. Jättekul att få prata med dig. Och vi tackar för alla minnen som du, liksom dina lagkamrater, har skapat den här sommaren. Och så önskar vi dig lycka till här med säsongen. Ja, tack så mycket. Kör hårt. Trevlig helg. Tack så mycket. Ja, många spelare som är bra på både bandy och fotboll. Gösta Knivsta Sandberg bland annat. Ja, det var ju en... Har du något mer? Nej, men Stina Lennartson. Sen Tumba också, tror jag. Tumba, exakt. Ja, ja. Jag tror det är Stina Blackstenius som körde handboll också. Ja. Hennes syrra körde. Ja. Ja, något sånt. Det hade varit häftigt om någon skulle kunna alternera och spela i två toppligor. Men det är nog svårt. Mm. Knivsta läste det. Ja, vi vet, David. Det var ett tag sedan nu. Men jag tänkte med Filippa Soman, alltså var hon verkligen, när hon var unga och så här 15-16, var hon jättetalang eller mer liksom haft en väldigt bra utvecklingskurva? Jag tror att hon har alltid varit en väldigt smart spelare. Passar väldigt bra på innermittfältet. Jag skulle säga att det är den bästa innermittfälten jag har spelat med. I alla fall som mittback. Just det här att men många behöver man snacka väldigt mycket med. Många behöver man styra väldigt mycket. Men hon hade alltid otroligt bra koll på. Flyttade alltid bra koll på vad som hände runt omkring. Motståndare, boll. Och när man trodde så här, jäklar, nu ser hon inte den här som kommer i ryggen. Och man snackar, men hon har ju tvärkoll. Så körde hon en liten vändning. Mm. Och sen bra tillslag. Mm. Väldigt bra tillslag. Ja, det var ju de egenskaperna jag slogs av. Mm. Under mästerskapet, alltså spelförståelsen. Mm. Den är ju också bra fysiskt också. Mm. Men just den här. Sen är det ju bra att komma i, liksom, när man får ihop det som med Rubensson där, att man liksom, båda är i form och slag. Mm. Det, liksom, det blir en dynamik då när man är två. Det går ju, en mittfältare behöver hjälp. Ja, nej, verkligen, så är det ju. Bra, hörni. Vi är snart i mål. Jag är helt färdig efter den här morgonen. Det har varit intensivt, men kul. Verkligen. Mm. Men vi ska ju avsluta med Hoffmans helgtrippel. Mm. Nu är det dags att sopa hem där. Och helglunchen är ju lite dyrare. Det är bra nu att du kliver på över 10. Ja, men helglunchen är alltid lite trevligare, för då kanske man vill ha en liten lyxigare dryck till. Ja. Så att det här är vad jag har knopat ihop i helgen. Jag vet att Julia, hon gör ju aldrig som jag säger, så hon kommer inte rygga. Men jag hoppas att alla ni där ute gör det, för det här är ett riktigt bra spel. Eller tre riktigt bra spel. Vi börjar med att Everton vinner mot Sheffield United. Everton har ju börjat med tre raka förluster i ligan. Inte gjort ett mål. Men kollar man på underliggande statistik så visar det på att de borde ha haft minst 6 poäng. De har spelat bra faktiskt och haft väldigt mycket otur. Och vann nu i veckan i ligacupen. Nyförvärvet Beto fick hänga en kasse på nick. Så man är på gång och nu möter man nykomlingen Sheffield United på bortaplan på Bramall Lane. Och jag tror att Sheffield United kommer vara lite naiv och gå framåt här. Det kommer Everton straffa. Så vi börjar med att Everton vinner till 2.49. Mm.
Sen då? Du har utvecklats nu här när du pratar om underliggande siffror och sådär. För det gör du aldrig tidigare. Jag hinner inte alltid dra det, men det är alltid så i mina spelanalyser. Mycket, du brukar ju ofta titta svart på vitt. Resultat så utgår du bara från det. Men bra att du... Jag ser verkligen framför mig hur du sitter och analyserar procent och siffror. Och det är så mycket, man bollinnehav. Ja, men precis. Du sitter med allt. Men din Svenska Cupen-trippel, den ska vi kanske inte nämna. Nej, det var en av tre. Och det är klart, det var ju inte supernära. Nej. Men, en av tre, nej. Det var ingen vidare analys innan heller. Nej, men analysen var där. Och du har gjort analys också, bra. Och det är bra. Vi går vidare till Manchester City mot Fulham. Ett Fulham då, som av allt att döma tappar deras absoluta nyckelspelare på det centrala mittfältet. Deras Filippa Angedal. Mm. Nämligen Joao Palhinha. Mm. Han går till Bayern München, ser det ut som idag. Så att med honom out så tror jag att man får det väldigt jobbigt mot ett utvilat Manchester City. Mm. Och det var ett Fulham som skulle förlorat med tre baljer redan mot Arsenal här i veckan. Men lyckades mirakulöst ändå få med sig en poäng där. Men det kommer inte gå mot City. Så jag har spelat City minus 2,5, vilket innebär att de måste vinna med tre bollar. Mm. Och det löser de på 20 minuter, säger jag. Mm. Kanske får ringa in Filippa också. Hon skulle definitivt kunna starta den här matchen och bara spela fram Haaland, för det är en otroligt revanschugen Erling Braut Haaland i den här matchen också, som missade allt här senast. Han gjorde ett mål visserligen, men han borde typ gjort han gjorde. Ja, han borde gjort fem. Ja. Det gör han var väl utnämnd till årets spelare. Mm. Just det. Mm. Mm. Ja, han har ju sopat hem allt. Han har gött sitt. Ja, jag tror han kommer vinna Ballon d'Or också. Nej. Jo, det ska han göra. Messi har ju den. Men det är, ja, han vinner väl, men det är bedrövligt att Messi vann ju för fan VM. Ja, men då kan man väl ha ett pris efter VM. Grattis, du är VM:s bästa spelare. Nej. Finns inte. Jo, det här är ju det är två veckor, nej, det är fyra veckor på Håland ett år. Ska inte ha. Håland är inte världens bästa fotbollsspelare, det vet du också. Han gör det bästa året. Han har slaktat absolut allt. Kolla på de här målrekorden han har. Det går inte, det är helt sensationellt. Om ni skriver var sin A4 med underliggande statistik, ja, det, så kan vi gå igenom det. Bra. Du gör det. Jag ska läsa igenom min motivering. Topp 5. Tyst med dig, för nu går vi vidare. Bromma pojkarna kommer nämligen stå Varberg på bortaplan. Varberg dök inte upp i dagens speeddating. Det går det högre. Va? Han är inte bäst i sitt land. Bromma pojkarna vinner mot Varberg. Jesper Löfgren in i backlinjen. Och Varberg har checkat ut. De tar de där viktiga tre poängen som gör att de nästan säkra kontraktet. Ja, men sorry, verkligen. Så nej, men det där vinner de. Och, Den känns hemma. Vad säger du? Ja, den känns klar. Ja, den är redan hemma. Och det får man alltså 2,19 gånger pengarna. Mm. Totalt då, 12,59 får man för det här. Så då räcker det faktiskt med en 10. Ryggar, spelet gör man dob.1/oddset. Oddset är en produkt från Svenska Spelsport och Casino AB. Åldersgräns 18 år. Stödlinjen.se om man har problem med sitt spelande. Och det var allt för idag. Mm. Den ska jag rygga. Den ryggar du? Ja, bra. Mm. Du kommer inte bli besviken. Det är kul också att den sträcker sig. Hur kan man göra så här? Du går in på QR-koden. Och så skickar du in det istället. Det är ruta. Ja, just det. Skanna ditt ansikte så kommer det. Kaching, då får man pengarna direkt. Ja, så att man behöver inte ens lägga in satsen. Man vet att det blir rätt när jag lägger spel. Bra, tack Julia. Vad blir det helgen? Förutom det här. Det blir lugnt och fint. Ja. Kräftskiva. Oj, imorgon. Är det lugnt och fint? Den kommer nog bli lugnt och fint för jag har match på söndag. Ja, just det. Vilka möter ni? Det vet jag inte. Nej, det är så det ska vara. Det är division 5, jag har inte kollat upp det än. Det är inga analyser innan, inga liksom, tidigare matcher, utan det är rakt på sak. Mm. Så får vi se om de kan offside motståndarna. Det får man hoppas, annars så kommer jag stå där på mittlinjen som mittback. Just det. Och så är du på domaren också och berätta vad alltid han ska göra. Alltid på domaren, det ska man vara. Ja, helt rätt. Fabbe då, match imorgon mot? Match imorgon mot Rydbo, rivalmötet. Jo, men det är det. Många matcher mot dem i klubbens historia. Två andra. Ja, men på senare år. Men det var båda lag som gick upp från division 7 förra året. Hur gick det första mötet mot dem? 3-3 och sätter i mål sista sparken. Just det var ju så, bra. Vi drog under med 2-0 på paus och vände till 2 och sen. Mm. Och sen match även på söndag med... mitt PT-lag och sen blir det bara... PT-lag? PT-lag? PT-lag. PT-lag. Kör lite PT. Och sen blir det bara full fokus efter det. Den är på morgonen. Just det. Sen laddar vi på fotboll. Ja, mycket fotboll på söndag. Derbyt och lite sådär. Bra, då säger vi Forza Rydbo helt enkelt. Och tackar för denna morgon. Vi är tillbaka imorgon 09.00 igen. Då sitter jag och Fabbe i studion. Då kör vi fotbollsmorgon lördag. Det ska bli jäkligt kul för vi ska ta ut varsin VM...
kvaltrupp. Ja, precis. Vi har redan räknat bort. Ja, Emil är borta. Det är helt kört. Och nu blickar vi framåt mot VM-kvalet som går... VM går ju i USA eller Nordamerika 2026. Och vi tar ut vår kvaltrupp. Eller Nordamerika. Va? Nej, det går i Nordamerika. Mm. Liksom USA eller Nordamerika. Nej, det sa jag inte. USA. Det har jag koll på. Jag sa USA, och sen eftersom det är flera länder, Fabbe, så sa jag Nordamerika. Det är Kanada med där också, och Mexiko är också med där. En hel gardering. Jag har koll på att USA är Nordamerika, en del av Nordamerika. Mm. Ja. Bra, vi tar ut varsin kvaltrupp. Och så får folk säga vad de tycker om den. Så häng med oss då, 0900. Trevlig helg på er, hej! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Thank you.